Hej och välkommen till ett specialavsnitt av Borkas pärlor. Yay! Applåder. Och idag har vi en gäst med oss. Och här har vi... Välkommen Martin. Woohoo! Hallå, hallå. Hejsan. Ja, första gången du är med på vår YouTube-video här. Ja, vad gör vi här Peter? Ja, nu är det julafton kan man säga. Nu ska vi gå igenom de här lådorna som jag i all hast bara kika igenom innan vi köpte. Så att jag är inte helt hundra på vad vi har köpt. Därför vi har en expert här. Och två experter. Gånger två menar jag såklart. och se om det var ett bra köp det här eller är det bara skräp? Och jag har ju sett väldigt få bilder på lite grann. Så jag vet inte heller vad det är i de här. Och Martin här, vet inte om han har sett någonting. Jag har sett lite hintar. Det var en väldigt entusiastisk Peter som... Ja, då är det samma bilder förmodligen som har hittat mig. Några ögonbryn lyftes. Ja, jag blev ganska statisk liksom. Det där var väldigt coolt. Men det var ett par månader sedan så att jag kommer knappt ihåg allting. Och mycket grejer, det var så bråttom när man gick igenom det här, så att det var frågetecken som bara... Magkänslan säger att det här är bra att ha, men jag är inte helt hundra på allting här för något. Mm. Ja. Och vi kommer sortera ut det här nu. Just det. Vi har våra tre... Fina pallar här. Sälj. Och sen har vi Mamma Mia. Vad ska vi göra med det? Ja, men det här kommer ju komma upp för första gången till vårt jubileum den 25 mars. Ja, 25. Peter och jag kommer att vara konsierer där då. Eller om jag uttalar rätt. Så vi kommer greeta alla kunder ungefär. Och 10 första kunderna i kön kommer få en speciell goodbag av oss. Med vår spelsångpåse och sen lite goodbags, eller goodies i den påsarna. Så att 10, gäller bara 10 första. Don't miss it. Nej, så att nu går vi igenom prylarna och så ställer vi upp dem då. Det som vi direkt anser att det här kommer vi sälja vidare. Det hamnar här. Och kommer då först och främst bara gå och köpa på invigningsdagen. Mittersta pallen är det vi inte riktigt har bestämt oss än. När vi är osäkra, ska vi sälja eller ska vi spara? Det hamnar där och sen finns det då, det kanske Martins främsta uppgift här är idag, det är att bevara vissa saker som har kulturellt spelvärde med tanke på att det kommer ändå från Bergsala. Det kanske inte alltid är unikt i sig, men just det här exemplaret är ju det. Jag vet att det är en sak i alla fall väldigt unik som jag tittar på. Martin vet nog inget om den. Bergsala vet inte heller någonting om den. Men det ska bli intressant. Jag vet inte heller vad man pratar om. Men nu vill jag att ni hugger in så vi får se vad det är för något. Ska du börja med någonting här? Vi har ju en som är lite öppnad här. Ja. Här ligger ju lite grejer redan. Tender Diaz. Och det som är värt att nämna är att allt är nytt, det mesta. Både och, men mycket nytt. Och vad vi kan se här är att det är på japanska. Och det beror ju på att de oftast fick varuprover från Japan innan de släppte det för att utvärdera. För oftast var det ju lite tid mellan lansering i Europa och från att det kom i Japan. Så oftast är det varuprover och sånt som kommer före. Vad gör vi med sån här? Den här tar vi öppnar och kollar om den är ny. Den ser ju riktigt nice ut. Och den är upppackad, ser jag, lite nu. På grund av att man ser det här liksom. Men, ja. Det här verkar som de använde varuprovet. Ja, precis. Det var förmodligen innan de beslöt att nu ska vi ta i sälja den här. Så att den är ju väldigt fin. Inte räfflad och så här. Ja, den är ju knappt använd, ser man. Pennorna börjar gulna lite. Men vad ska vi göra med den här, Peter? Ett varuprov, det blir nog... What to do. Jag är inte helt säker. Nej, den känns ganska unik. Det gör det faktiskt. För att jag vet inte om kartongerna, vad så här kartonger de kom i Japan också. Svårt att säga. Så att vi lägger väl den på Mamma Mia. Mm. Första produkten avklarad. Ja, exakt. Ska vi se vad det här är. Här är lite spännande. Wow. Ja. Titta här. Här har vi alltså Pokémon
Trading Card Game League Fortune Island. Vi ska se om vi kan... Den är för sluten. Ja. Om det finns någon som är öppen här. Det mesta är nästan för sluten. Mm. Men det låg ju några på sidan. Men det kanske var något annat. Klubb Nintendo finns i Zelda. Vi kanske återkommer till dessa senare. Men vänta lite, den här. Är det samma som... Titta. Mm. Ja. Zelda Majora's Mask. Det här ser ju ut... Jag vet inte om det var det, men jag skulle kunna gissa att det var en sån här typisk pre-order-grej, förbokningsgrej, för det brukar ju vara vanligt. Den här har jag forskat på faktiskt. Mm. Det här är från deras Collectors Edition. Det här är förmodligen en ersättningspin. Mm. Om det mot förmodan var så att fabriken klantade sig, någon hör av sig, men jag fick ingen pin i min, så har de fått extra. Vilket då, med tanke på att den här är oöppnad, så fick väl alla pins i sina, och de där kom aldrig till användning. Och det är snack om den stora collectorsboxen som typ ingen har. Ja, exakt. Ja, de fick ganska många ersättningspins, ja. Så vad säger vi om det? Vi ska ju sälja delvis museet, delvis sälja tycker jag. Mycket tror jag att det där kommer säljas. Ja. Vi kan räcka med att vi behåller ett fåtal. Mm. Ja, precis. Så att, då blir det sälj. Mm. Ja, ja, då... Ska vi... Vi tar det. Ja, det kan komma fler. Alltså, vi kan behålla dem här så länge. Ja. Mm. Här var det nämligen lite de här trading card game. Ja, North Island och var rätt mycket också. Mm. Vi lägger dem med dem. Lägger den i försäljningen. Är det här från liksom tiden när de ägde det som är Asmodee, det ni har idag? Just det, ja. För det var ju Bergsala... Ja, de var ju delägare på Pokémon-tiden. Mm. Om det kanske var därför de distribuerade det där. Här verkar vi ha lite butiksmaterial. Ja, där har vi visat upp i förra videon. Japp. Och det här är våran egen, därför vi har öppnat den. Men vi har fler. Ja. Vi har många fler. Jag vet inte vad de tog vägen. Någon av de här översta kartongerna. Du som är långborka, kan du... Eller hur? Ja. Vi tar det sen när det kommer. Alltså, den där behåller vi, men resten kan vi sälja. Ja, det är inte så unikt. Vi kan hålla någon till också. Det är ju wow, men... Det är ju ganska unikt att nästan inga har de här också. Många kommer vilja ha dem där. Speciellt Zelda-samlare. Här ser jag något kul. Wow. Mm. Nyck i keyrings. Det här kan ha varit förhandsbokningsbonus, eller sålde de sådana kanske? Det har ju olika färger dessutom, så att jag undrar om det här kommit lite efter releasen? Det känns efter releasen att det är något Nintendo skulle sälja, det kanske de gjorde. Mm. Eller så beslöt de att... Jag minns inte något av de här att de såldes i butik. Det här är en licensprodukt, det står ju distributed by Pelican Accessories. Så att de har väl säkert kommit över dessa billigt och använt dem i något sammanhang. Mm. För jag vet att Johan på Dragon's Lair har hört av sig om likadana fast för DS Lite och DSi. Mm. Där gjorde de också tydligen nyckelringar. Mm. Så att de verkar ha gjort sånt där. Ja, här har vi visat också i tidigare video. Helt spelas nya game cards till Pokémon Mini. Det är väl sällt. Och där är också känns som... För det här är inte de tagit. Det här känns också lite så promo, för att vi har ju två exemplar här. En tjockare och en tunnare. Som är från Australiens. Exakt, exakt. Och sen är det lite tjockare då också här. Ja. Som är med europeisk utgåva. Ja. Mm. Jag känner att de kommer vi sälja. Mm. Någonting måste vi tjäna, för att då har vi betalat extremt mycket pengar för hela det här. Ja. Men alltså, man vill ju inte få ett nej. Nej. Utan då är det bara ta i så mycket plånboken räcker. Om du går plus minus noll på allting så är det bra. Sen har vi ett litet museum. Så. Är det här också för försäljning? Ja, det tycker jag. Ja, vi sparar några kanske. Så vi flyttar hela den här kartongen. Så. Den här vet att det finns fler. Ja, den väntar med. Det här är... Den här är lite skum. Ja. Men det är också kollat jag kollar lite. Laser Cut CD Wallet. Ja. Aha. Förr i tiden hade man CD-skivor. Mm. Så vi har en klassisk sån här fodral där man tar ut CD-skivor ut sina plastfodral och så sätter man in skivorna en och en här istället.
Fast det känns ju nästan på den här tiden så sålde inte Bergsala någonting på CD-format. Nej. Om man ska gissa hur gammal den är. Så vad hade det, de det här till? Liksom? Eller? FOMOs liksom, det är klart. Vad som är intressant här är det första vi noterar att det står Unsaco AS, vilket är den norska Nintendo-distributören som Bergsala sedan köpte upp. Det var ju så här att kortfattat så fick ju Bergsala agenturen för Norden, men man hade då partners som Unsaco i Norge och Electronic Fun i Danmark. Och till sist så köpte man upp eller konsoliderade upp med egna kontor. Så det här betyder att det är någonstans innan 2001 i alla fall. Där står det till och med 95, 96, 98, 99. Mm. Så jag tror att det här är en ren licensprodukt, Clickwork. Ja. Och så de tog ju över sen när de köpte. Ja, precis. De har varit i Norge en gång i tiden. Mm. Och osäker om de såldes överhuvudtaget då i Sverige. Mm. Nej, antagligen inte. Ja. Typ svara någon, sälja andra kanske. Och, jag tror inte det är jättesugen på att spara. Alltså vi har ganska mycket prylar här borta. Vi kan inte spara allt. Jo då. Hela den lådan så hamnar i sale högen. Skeppar ni till Norge? Jag tror... Ja, det är lite stökigt. Nej, jag tror bara att den är... Det här kan ju vara intressant för norska samlare som har lite, lite ungefär som vi älskar Bergsala, älskar de Unsaco. Mm, tryckkartong. Ska jag öppna den? Mm. Det är denna sidan. Oj. Här är det snack om godsaker. Och det känns nytt. Det känns väldigt nytt. Men det känns lätt. Det kan tilläggas att allting har inte ett innehåll. Om du blev lurad och fått tom kartonger. Det känns väldigt lätt. Men jag tror att det är tungt. Nej, men en del av de här sakerna kommer från Bergsala serviceavdelning. Och de har ju ett lager också av ersättningskartonger om någonting fraktskadat. Så vi kommer stöta på såna här saker där kanske konsolen är plockad, men allting annat är kvar och nytt. För då har de plockat ut det och ersatt till någon kund. Mm. Och vissa saker är kompletta. Det är lite blandat. Här är rätt udda bundling. Det här var ju alltså Ubisoft, deras första Wii U-spel, Zombie U. Som i sin tur baseras på ett väldigt gammalt Ubisoft-spel. Så det är lite ovanligt. Nintendo brukar ju ha bundlingar mest med egna spel och kanske med familjevän. Det är ett 18-årsspel faktiskt. Det var ju också en release-bundling tillsammans med varandra. Och här har vi... Kan vara nytt. Det är nog ganska nytt, känns som. Ja, jag vet inte. Det är... Kabeln ser ni ut. Ja. Mm. Jag får ta ut... Jag vet att de här brukar ju... Nej, den är inte ny. Men ser man lite repor. Så de har suttit på kafferasten och spelat. Dock skärmen är helt spelans ny. Så att de har haft det förmodligen som demat då, på jobbet. Där är 001 då. Men det är nice. Jag har en till här också. Den är tung. Se om den här är ny. Ja, titta, fick jag med ett spel här också. Spelet saknas. Ja, spelet saknas. Det ser lovande ut att den här kanske är ny då. Nej, för att alla de där Gameboyen kommer ju plast runt om också. Så att den är borta av plasten, men spelet får man med i alla fall. Mm. Så att de här hamnar väl i kanske sälj, gissar på. Det är, även om de på Bergsala har lirat med dem på fika. Så kan vi lägga till då att man ser att det är en speciell nordisk utgåva, då det är svenska, danska, norska, finska och så engelska. Så det är Bergsala edition. Så att de där två åker. Och de här jag vet inte vad vi gör med dem. Nej, Mamma Mia känns det. Ska vi kolla den här då? Mamma Mia, den är tom. Det känns som de är väldigt tomma. De är väldigt tomma. Tunn kartonger för olika DS Lite. Ja. Vissa är alla tomma. Varierande skick verkar det som. Ja. Tunn. Ja, de har ju lurat mig. Ja, helt klart. Här känns det som... Ska vi byta? Den känns lite tung. Jag vet inte hur med den där. Här känns det som det är någonting. Det är en japansk utgåva också. Det är en också. Japansk, förmodligen också en sån här demo som de Bergsala fick. Ja, nej, det är utblockat. Ja. Stylus kanske var kvar. Ja,
De anställda blev för giriga. Men vi kan sätta de här på sälj ändå. För jag vet att det kommer konsoler. Så vi kommer kunna komplettera de här med nya konsoler. Ska vi öppna den här då? DSi LL. De hette inte XL nämligen i Japan. Som hette LL. Large. Ja. I Japan. Och den här ser riktigt nice ut. Ny laddare som inte är uttagen. Och den ser väldigt ny ut, konsolen. Ja, den är nog ganska språkligast ny. Mm. Man ser att när den inte är upptagen, man ser liksom att det är immaculate. Liksom. Så den går nog till salu, tror jag. Eller? Ja, inte om det är en promomaskin från Bergsala. Jag vet inte om det är promo, för att de har ju redan fått en DSi redan. Det här är ju en LL. Jag tror det är något slags varuprov. Men, fast de inte öppnade det. Jag tror, saken är att det är egentligen bara vanliga japanska retail-konsoler. Ja. Det är mest att det kan vara en rolig story att den har skickats från Nintendo Japan till Bergsala. Så att, det blir Mamma Mia på den i så fall. Ja, handuppräckning tycker jag. Kan du backa lite? Så ser vi. Men då ska vi sätta den här videokartongen här också. Det tar hela kartongen, eller? Ja, det där ska ju säljas. Den här det ska säljas, är allt, det här som är kvar. Allt som är kvar. Det är ska säljas också. Ja. Okej, okay. Okidoki. Då gör det. Så om det kommer nya saker nu då. Ja, väldigt bra låda. Det är som bingo, pick a number. Vi kör den här i tung. Och den är silad också. Nej, det var den inte. Eller halvsilad. Och här står det light-laddare. Mm-hmm. Och det kan ju betyda att vi kan behöva en kniv här. Ja, jag har en kniv med mig. Så att man slipper ha sönder för mycket. Så. Det här känns ju, luktar ju service. Ja. Eller luktar band... Det är ju... Utbytes. Ersättnings. Ja, ersättning. Det är för DS Lite-varianterna. Så att de där är ju... Jag säger sälj, men vi kanske inte kommer sälja dem löst. För det kanske finns någonting att bundla med. Ja, eventuellt. Du lite kolla om att det kanske finns några konsoler. Kanske finns konsoler. ja. Och när vi ändå har som kartonger. Ja. Och när vi laddare. Ja. Ja, du är snart. Det är bara en konsol som passar. Ska vi börja? Du är längst här. Så att, den är ganska tung. Så ja, det kan nog vara bra saker där. Nu när jag kollar efter, gud vad mycket saker det blev. Jag kommer ganska liten bit på vägen. Ja. Ska vi ha någonting att ställa på posten? Ska vi ha så här att... Den ett litet bord kanske. Har vi det? Vi har ett bord. Ska vi hämta ett bord? Vi hämtar ett bord. Ja, det gör vi. Vi kör lite reklam och hämtar ett bord. Ja. Här blir man lite glatt överraskad. Mm. Det här snackar vi gamla grejer alltså. Ja. Vad ser vi här? Vi snackar om ColecoVision. Eller? Intellivision. Intellivision. Ja. Så var det. En vision var det. Ja, en vision. Och det här ser ju konstigt ut, eller hur? Vad har vi här egentligen? De har man på kontrollenheterna. Exakt. Man slider in det. Det var nämligen, man ser att det är som knappar. Det är ju nämligen en knappsats. Och varje spel hade en sån här man slidade in ovanpå. Och det fanns ju knappar på sidan också som ni ser. Så här är det ju. Så hade man en liten kontrollknapp där nere. Och de såg ju ut som en mobiltelefon, de här kontrollerna. Lite sån här silverplatta och allting. Ja, så det var väldigt kul. Och då, vad har det här med Bergsala att göra då? De var kanske distributörer på den. De hade ju en stor hit med Game Watch på 80-talet. Mm. Sen ville ju Nintendo inte släppa Famicom i väst. Bergsala tjatade, så Bergsala fick ju sälja lite andra grejer som konkurspartiet på Vetrex och Intellivision. Mm. Och Intellivision var faktiskt där de lärde sig göra klubblad innan Nintendo-klubben. Ah. Så att det här är ju... En bit historia. Ja, som...
Precis, de är väldigt fint skick. Mm. De är värdemässigt kanske inte, men museum kanske vore nice. Ja, jag skulle nog säga precis, bara de finaste, och sen är det jättebra reservdelar när det kommer in spel som saknar i bra skick. Ja, nu har vi nog aldrig haft en inne. Jag vet att vi har vårt andra hemliga lager, har vi fler om där. Men den kanske ska vara museum så länge. Så länge. Ja. Sen har vi en kartong här. Titta. Och det står, oj. Där har vi den här pinsen. Ja. Där har vi lite olika ting. Nintendo finns. Och någon slags Pokémon-liten påse. Ja. Och lite blandat Zelda. Och... Ja, titta, där kommer fler sådana. Det blev väldigt mycket. Jag såg jag också Snorlax. Sen har vi en laddare. Till DSi eller... Japanska. Men de här, vi ska se om det finns... Jag tittar, där har vi Lapras och Pikachu. Så det inte finns Pokémon. Nintendo Club Pins är lite kul för att... Nu verkar det som att det är samma färg på detta, va? Ja. Det fanns nämligen lite olika färger där på... När Nintendo Klubben började ta betalt för att man skulle bli medlem. Det kostade ju 64 kronor om året, 128. Och då kunde man då bli... Fast det är olika nivåer. Jag kommer inte ihåg exakt om man tävlade eller vad man gjorde. Men det fanns liksom olika färger. Och då kunde man få de pinsen. Det här tror jag är liksom vanliga standard klubbpins. Ja. Alltså, sen står det också Pins of Denmark. Lokalt gjorde de kanske. Ja, exakt. Och det är lite kul när det är lokalt producerat också. Dessutom att det inte är liksom något från... Dassi fabrik i Kina, den har faktiskt fin kvalitet lokalt. Ja, det är riktigt gott. Så att, vad gör vi med här? Delvis sälja? Ja, det beror på hur mycket vi har. Sen, frågan är om vi sätter dem på sälj, men vi kommer ju plocka ut några. Ja. Men har vi 100 stycken så... Jag kommer gå igenom alla sälj och sätta priser och så. Det får bli mycket jobb. Sätter dem tillsammans med de andra pinserna. Här har vi nya Pokémon Minis också. Australiensk version och en europeisk. Med, får man med spel också. Så att jag säger definitivt sälja. Mm. De är nya, så att de är riktigt nice. Så, och den här vet ju redan vad det är för något. Yep. Det är de här Zeldorna. Det var inga andra... Jo, här är Monster Hunter. Ja. Det är... Två Monster Hunter, resten Zelda. Mycket Zelda. Ja. Monster Hunter, ja. Nej, men det, vi behåller en till oss. Och här får man ju också en sån här. Man kan hänga upp, ja. Hänga upp dem. Så att, Sälj resten. Precis. Här är det ju stabilt bord också. Det är som det pizzeriabordet. Eller pizzerians bord. Låna. Ja, låna. Har en plast? Ja, här är en plastlåda. Japansk Gamecube är första vi ser. Ja, och tung. Den är inte tung. Den är tung. Se om det finns något mer i den. Ja, manual i alla fall. Mm. Det var lite mer praktisk Japan förpackningarna. I Europa var det ju förskräckligt att få in allting igen. Att få ut det var inget problem, men att få in det var mardröm. Så japanerna hade lite bättre lösningar på det där. Handtaget? Ja, handtag hade vi inte heller. Precis som på riktiga GameCube. Ja. Här är som en ny Wii U. Ja, europeisk kommer vara lite skadad, men verkar komplett ju. Ja, det känns ny, ja. Den är, vi ser. Ja, den är, vi förutsätter att den är ganska ny. Vi kollar det noggrann sen. Det känns inte så spännande grejer att kolla igenom. Den är inte. Oh! Dansmattan. Ja, här har det dansats på Nintendo. Kanske var från att filma fest. Det här är Nintendo GameCube. Det är ju dansspel som är... Det är Mario dansspelet. Mario Dance tror jag heter. Så där har du dansats. Den är ju använd, ser man. Nu gömmer jag mig bakom. Den här måste de ju använt på något event eller något säkert. Ja, förmodligen. Den här vet jag inte vad vi gör. Jag gillar inte gamla dansmattor. Alltså. Det är så jäkla ofta det är problem. Så fina här.
Ska du ta en maybe pile typ? Ja, jag kan sälja faktiskt. Ja, men vi kan lite bli av med den. Oh, bags. De är lite coola. Let's Super Mario, riktigt coola. Det kan jag tycka, maybe. Vi ska åtminstone göra något roligt med dem. Det är inför 30-årsjubileum. Ja, det är. Och sen har vi en ny matta här, Mario. Den, vad är det här då? Eller bara en påse? Det är en påse. Med en till matta igen. Okay. Det känns som snygg här, påse. Här är typ det de har haft på mässor och typ packat av mattor och GameCube japansk. Mässpåse. Ja, förmodligen säljer vi det. Ja. Var det japanska GameCube? Ja. Det beror på om vi hittar den någon mer. Men när ni säljer... Ja, förmodligen. Sen ska vi ta en frisklåda kanske. Nu är det tunga saker där. Eller, så tunga. Men det är alltid roligt. Det är som på julafton varje gång man öppnar den. Sen, sen besvikelse tal med dem. Apropå dansmatta. Nu använder man inte dansmatta till detta, men men ett dansspel i alla fall. Ja. Här är som typ lunchfikarummet på Bergsala. Massa spel och sånt. Var det expansionspack i det eller minneskort? Den här är ju riktigt bra. Att det finns den här. Vi har ju många Wii's utan skivor så, när vi säljer, så att då kan vi komplettera med spel då. Nintendo Land. Sen har vi lite doser här också. De är ju alltid eftertraktade. Och en VHS. Vad är VHSen? En Pokémon. Det är en svensk utgåva. Jag tror Dave från Gaming Gun har suckat efter den där. Och kolla här. Det är ju en ganska vanlig katalog, men ändå kul att... intressant nog så verkar det här vara en norsk eller dansk katalog. En norsk katalog. Unsaku. Coolt. Men det här var lite udda för det var en svensk film. Nej, det är det inte. Nej. Det är Fanger Ash. Det kanske och Mr. den lille skogsbocken. En katteby som är full av ny och megel leken. Så här ser en norsk Pokémon-film. Det är coolt. Sen det är jättemycket smått och gott. Vill jag inte... ratt här och sånt där. Och sen har vi något spel här. Det är en promo tror jag till spelet Pang. Ah, och vet du vad Bergsala kopplingen är här? Det vet du. Rising Star. Exakt. Det är Ove och gänget, de startade ju, de träffade mycket japaner och hittade spel som de ville sälja i Europa. Och för att göra det så behövde de starta ett bolag som kunde förlägga dem i Europa. Och det är lite roligt namn, Rising Star, för man brukar ju säga Land of the Rising Sun. Så här tar de japanska spel som man tycker är på gång och kan bli en Rising Star. Ja. Det bolaget finns, etiketten finns delvis kvar under Fungrupo faktiskt, men det är inte som ett eget bolag. Jag gillar deras logga. Det är en japansk, ser man, laddare till NC4, förmodligen till japanska. Ah, Game of Pocket. Ja, den här är ju smått och gott lådan verkligen. Det är lite laddare här och där. Microcrocom. Inte den micro-GBA? Det är ju en väska där nere. Det är en micro-GBA-väska i alla fall. Ingenting i. Det är coverplates i alla fall. Och sen ska vi se om det är någonting i också. Ja, det är en micro. Det är det. De här är ju... ganska eftertraktade. Mm-hmm. Den ser ganska ny ut faktiskt. Riktigt nice. Inga repor. Så att den är en... rätt coverplate om man nu ska hitta en av de här som och försvann. Det är mycket godsaker här i alltså. Det är mycket sladdar och... Hade inte vi någon stackars kund som var inne i butiken och berättade att han hade skruvat loss till fel maskin, den som inte gick att byta coverplates. Inget jag minns, men det är mycket möjligt. Här har vi, när vi sålt förut i butiken tror jag. Så att det är mycket sladdar och sånt. Jag tror det mesta ska väl säljas här, känns som. Ja, det tror jag. Den här Guitar Hero, ja, vad ska man säga. De var inte så på fisken, tänker jag. Så att sen har vi Game Boy Advance SP, Asia-platten. Den är nog
en japansk. Så att de är lite mer praktiska att fälla upp så här. Ja, men det mesta är ju sälja. Ja, nej, men det var lite kul faktiskt att se. Det fanns lite smått och gott. Mycket sådana spel här också. Lego City och... Utan spel. Mm-hmm. Men alltså, den här tycker jag är museum. Mm. Kanske Pokémonen också. Ja, den här är ju lite udda. Jag vet inte hur pass vanliga de är. Den, jag har aldrig sett en sån här faktiskt. Så det är också museum. Så det är väldigt udda. Ja. Här såg jag en lite udda grej. Den här bör man kolla på vad det är på den. Kan det vara alltså originalbilder som användes i marknadsföring? Är det ett provspel av det? Ja, det är intressant. Det är Lego här också. I... Ja. Och sen resten är sälj då? Ja. Mm. Då kan jag bara ha bort den. Resten är en borka jobb. Top secret. Det här lånande. Nu skriver lite top secret här och där. Ska vi ta en oöppnad låda eller? Oh, eller nej, ta den med översta först. Ja, rasar aldrig. Vad kan det här vara? 3DS står det. 7 pix. En precis. Det betyder... Det var inte vad jag hade tänkt oss. Nej, det är många... Final Fantasy Crystal Chronicles A Musical Journey. Det här ser ut som en typisk promoskiva. Den känns ju som att den är lite, alltså inte så dyr tillverkning nämligen. Nej. Och det står till och med for promotional use. Så det här är väl antagligen, kan det vara en förbokning eller något sånt? Man ser också att på baksidan här, här ser man spåren. Mm. Så det är kanske några spår bara. Ja, det är bara 6 stycken. Så att de har inte använt filtrian. Men här är en ännu coolare sak, ser jag nu. Majora's Mask, Original Soundtrack. Och det här är väl också skivor. Från Collectors Nintendo 64. Det här är ju inte bara en skiva, utan två skivor. Ooh. Så här är ytterligare en del som är då en reservdel ifall det saknas. Och det bästa är att det är jättemånga sådana här skivor. De här skivorna är riktigt eftertraktade, kan jag redan också göra nu. Så att... Vad kul! Nu kan du få lite igen pengarna som du har stressat. Och där kommer mer här sen. Ja. Där kommer... Ooh, DC Benne. Och det här är Exclusive Bonus on the CD. For Windows 95 och 98. 3 remixer. Ja. Alltså alla som ser det, skriv en kommentar om ni kan fylla på något. Att, ja, men den där fick jag som förhandsbokningsbonus på TV-spelsbörsen eller vad det kan vara. Först ser vi igen, det står för Promotional Use Only. Så också någonting som inte sålt separat. Och sen ser vi det här. Den har ju haft förut till salu. Jag tror den gick för 600 kronor sålde vi för. Det är väldigt dyra. Det var inte så länge sedan faktiskt. De här är eftertraktade på andrahandsmarknaden. Faktiskt för att det innehåller bra låtar. Bra låtar. Det är Pokémon. You gotta catch them all. Det är 12 olika språk. Ja. Så det här var lite... Men här känns det som... Några av dessa måste ju sparas. Ja, ja, en av varje åtminstone. Ja, en av varje. Så att, ska vi ta ut det nu eller gör det ner sen? Nej, det fixar vi. Ja. Vi kan lägga den bara på försäljning. Ja. Så att, vi har en till sån låda. Ska vi se om det är samma eller om det är annan? Ja, det ska bli intressant att se. Oh, den är tung. Och jag känner på mig att det är... Nej, titta! Wow! Silver! Inplastat! Oj, now we're talking. Limited edition extra CD. Ja, nice. Titta, det här verkar mest vara interaktivt. Exclusive info, game trivia, movie clips, TV series, music sampler, wallpaper, screensaver. Ja, riktigt. Audio music begins on track 2. Ja, riktigt coolt. Ska jag vara under här då. Mer DC-banana, eller DA-banana. Ja, sen verkar det bara Donkey Kong här. Ja, Donkey Kong-banana. Det, så att med andra ord, det kommer vara många sådana här bananaskivor i Sverige sen, när vi börjar sälja dem. Så här. Det kommer höras överallt. Ja. Stereoapparater. Håll igen så allting kommer att spela. Så det är väl där samma sak att vi en till museum. Mm. Kan och resten säljer. Visst säljer ni internationellt nu också? Mm, ja, alltså Norden framförallt, men vi löser ju till de flesta andra länderna manuellt. Om det är värt det. För jag kan tänka mig att några av de här kanske det finns samlare utanför våra gränser som är intresserade. Absolut.
slut på. Det känns som en Wii Fit. Det ser ut som en promovariant nästan idag. Ja. Men hade inte de en innekartong? Nej, det är nog en promo. Den är, ser ny ut. Nu skriker ungarna. Spöken. Ja, men den här ser ju inte så här jättespeciell ut. Men ja, de är eftertraktade. Så det är väl sälja. Ja. Ja. Ska vi se, här är den öppna. Tung sak, jag kollar lite. Ohoho. Ska vi ta den här? Ta den. Vi tar den här. Nu kommer cream of the top här. Oj, oj. Nya konsoler känner jag på här mig. Här har vi de som ska in i kartongerna då. Ja, yep. Här har vi bulkar. Wow, titta innan här. Mm. Ho, ho. Oh. Oj, oj, oj. Ja, de är nya. Ja. Oh. Vet du, när det är nytt så vet ni att det är hur eftertraktat det blir. För det finns inte så mycket nytt. Och jag som inte vet så mycket om DS, finns det någon färg som är mer udda? Rosa är lite mer eftertraktad. Mm. Den är inte så udda, men den är mer eftertraktad, absolut. Mm. Så att jag är mer på N64, finns ju lite mer uddare. Mm. Sen finns ju de här Pokémon-varianten som är helt extrema då. Men de kommer vi aldrig se. Men vi får se här. Jag tycker det är lite spännande. Tror du att det bara är plain? Eller finns det någon som kanske är en variant? Mm, det här är ju Swap. Vad stod det på den där? Det står Swap. Ja, den är... Yes. Ja. 25th anniversary. Ja, den ser också väldigt ny ut. Mm. Ja. Det är plasten kvar. Mm. Jajamän. Ja, det är DSi också. Oh, ja. Mm. Här är vi, vanlig brun. Här är vi en blåa. Ska vi se. Ja, den är inte... Ja, nej, de är ju också... Allt är nytt. Det är förmodligen som när det kommer in garantiärerna så är de här, byter de ut dem mot de här nya. Ja, vi är brun eller någon slags annan färg. Ja, den där är svart och... Ja, riktigt nice. Nu vet vi vad laddarna används för ibland. Mm. Och sen har vi lite kartonger i så att det kommer att dyka upp fler så kartonger. Så kan vi några helt kompletta ju. Mm. Mm. Nej, det tror jag. Så att, några kommer ju hamna på kanske museum för att de en är nya. En av varje, men jag tror inte vi behöver mer än så. Nej, för att de här, som sagt, när det är nytt så är det dyrt. Mm. Så, vi, så kanske inte helt värdelöst till köp. Nej, för att vi vet ju att när det är nytt, det är få ställen och kan köpa nya prylar. Här är ett av. Alla vanliga butiker har nya prylar. Jag fick in mycket spel och konsoler nu som var nya. PlayStation 3 är ju till Ica jättebra. Säljer nya prylar. Felspel. Ja. Ska vi ta de här små. Det känns som lite soundtrack. Eller? Vi ser. Vi ser hur man öppnar här. Hoho! Helt nya. Och de här är från... Vad säger man? Tyskland. Ja. Nej, det är Limited Edition. Eller vad det är de som fanns med i de här kartongerna. Limited Edition, tror jag. De ploppar ner. Mm. Så det här är... Okej, okay, det är en bundlings... Just det, står till de här bundle pack version. Ja, okay. Ja. Så att det är bundle. De här kommer ju... Ja, de är inte så här superspeciella. Men det finns ingen som säljer dem. Nej, de är helt nya. Vi har till med en till låda. Kanske med sådana också. Det står till och med på sidan... 30 stycken. Ska vi se om det stämmer också? Ja. Ja. Det verkar det göra. Jajamän. Okej. Okay. Ja. Så pass på. Snart slut. Så, jag har bara 60 stycken. Ja. Tror du inte att det blir billigt? Det blir... Jag tror det är... Där står något annat. Art. Spännande. Intressant. Oj. Ja, här har vi de resten. Det här har öppnats förut. Och det har sidats igen. Ja. Ska vi lite... Då kan vi göra en slags soft bundel på den där. Med böcker eller? Om vi har kartongerna sen också. Nej, det tror jag inte. Jajamän. Ja, wow. Precis. De här... Precis, kan vi ta och göra en soft bundling. Faktiskt. De är riktigt snygga. Ja, det är coolt. Kolossalt mycket saker. Ja, vi har väl nu hunnit gå igenom kanske 10%. Kanske 10%. Yes. Och så här mycket har hamnat på museum hittills. Mm. Och what to do. Och väldigt mycket på sälj.
Ja, då... tack för lov så blir det lite sälj också. Den här tänkte jag då. Nu. Som sagt, det är så roligt. Det är julafton idag. Jag kan se vad som finns i den här. Ja, men det är, även om jag har tittat tidigare, men som när vi hittar Pokémon VHS:en, när vi hittar den här skivan som det skulle kunna vara något roligt på. Det var en tung tid. Det var tung tid. Som ja, men här är vi coolare. Här är vi inte tunga saker. Det är fullt med saker i. Det här är alltså en Mario Kart. Den är öppnad. Ska vi kolla lite i den. Det låg alltså ratten bredvid, ja. Och sen är det en vanlig Wii-konsol. Jag gissar på att de här känns väldigt nya. Där står Mario Pack Wii. Ja, de här känns väldigt nya. Den såg fin ut. Ja. Vi kan väl, ska vi... SCN också. Ja. Ska vi... Natt, vi såg separately. Ja. Då ser man att det är helt spelens nytt. Ja. Oh, läckert. En ny Wii sålde vi nyligen för 4,8. Ja, det här behöver nog inte öppnas mer. Nej. Det är nytt. Ja. Så att jag gissar på runt priset för en sån här lite mer extra rare. För att den där 4,8 var ju bara standardvariant av Wii. Så den här blir lite dyrare? Ja, den blir lite dyrare. Den här, jag gillar den här. Så coola. Jag gissar att spelet ingår också. Och igen, ja, det ingår. Sen är det någonting som tog emot där? Det är bara att den... Ja, den... Något som kom ut. Så, nu gick det. Ja. Jag är rädd att den ska säga krasch någon gång. Ja, så är det också en till sån. Så dessa ska då bli sälj? Ja. Den var lite tvär... lite mer skadad. Ja, så den ena är perfekt skick och den andra är lite. Ja, precis. Det är... Sälj. Ja, sälj. Do it. Den är inte hemlig. Det är jag som har satt den här klisterlappen. Ja, för skojs skull. Då fick jag den. Den var inte tung. Oh. Fast det är nog inget i. Vi får se. Vänta på matchen här. Det ska vi öppna. Börja utan honom. Här har vi Skylanders, vad är det ni menar? Ja, exakt. Skylanders, utan platta, men gubbar. Lite spännande. Omslag till spel. Ja. Ho, det är manaler där. Nu kommer väl alla såna här Lir och Omega och de kissar i byxan. Oh ja. Ja. Det är oanvända. Det verkar vara... Oj, oj, oj. Ja, det är många. Super Smash Brothers. Ja. De flesta ser ut att ha... Men titta här, dessa. De ser liksom ut att vara bockade, men inte använda. Nej. Så det är ungefär som man har bockat dem vid tillverkningen för att det ska vara enklare. Häftigt. Mm. Jag vet att de gör sånt. Tur att Lidrod inte är här. Så vi har ju... Ni ser att här är då, det här är intressant för på den här tiden när vi pratar Wii, då ser ni att det är svenskar och danskar. Och det var ju just när Bergsala var i Danmark, men vi hade kvar en Saku i Norge. Så det kom ju lite olika skews genom åren med olika språk. Ibland var det alla nordiska språk, ibland är det som här då bara svenska och danska. Ja, riktigt coolt. Ett udda spel. Ja, jag ser att det är manualer mitt i alltihop också. Häftigt. Ja, det är riktigt bra. Mad World. Ja, det är riktigt nice. Det här är det här museumgrejer eller vad? Ja, det tycker jag. Ja, det är väl det. Det är kanske om 20-30 år så... Det kan ju finnas vissa, jag kan tänka mig att ni kan komplettera vissa spel eftersom det var så många av. Ja, det är manualerna bland annat. Det är ju Pokémon där då. Men, ja, jag tycker det är små mini historiska vingslag med den här permen från Bergsala. Att de har haft det här liksom. Att den känns som den... Ja, titta här, vad kul. Här är förut... Något visitkort. Ja, och där har vi alla... Ja, de har kontor i alla länderna faktiskt. Mm. Klippt av någon stackars namn där uppe. Och här har vi en GBA-väska. Oh, lite sällsynt färg faktiskt. En... Oh!
Det är en Pokémon Exclusive GBA, Pokémon Center. Wow. Med batterier i. Oj då, det var inte bra. De börjar läcka här. Då får vi försöka fixa dem för de här. Nej, riktigt. Plocka ut dem på en gång så. Ja, då får jag bara batterisyra på mig. Det hade jag missat. Där. Fast det var inte så farligt. Nej, inte så farligt. Det kunde vara värre tack på sådana här saker. Så att den där går nog fixa bra. Men vet vad innebär det någonting om den här Pokémon Center? Nej, inte mycket Pokémon Center. Jag vet bara att de fanns bara att köpa i sådana här Pokémon Centers i Japan eller USA. Mm. När det ser ut att vara Japan. Ja, jag vet inte. Men i alla fall, de här är väldigt exklusiva och de är ju... Den här är ju använd, ser man. Men den är väldigt fint skick. Så att, riktigt nice. Den ska vi, efter vi har fixat med, sälja kanske? Jag säger what to do. Inte helt säkert. Det beror på hur alla kan vara. Ja, aldrig sett den där. Jag har sett Pokémon Centers Game Boy. Så här. Jag tror det bara var en vanlig... Ja, med skydd. Ja. Det här blev man lite såhär wow, sen märkte man tyngden. Det är helt tomt eller? Ja, det var liksom helt... Om de var helt, om de var nya och sånt där, då skulle du snacka om mycket cash. Mm. Ja, det är ju... Och de här är inte SCN-versionen heller, för Bergsala hade SCN på den här också. Mm. Sen gick de över till EUA då. Mm. Men första upplagan var SCN. Det var till och med jag hade boken så här för upphämtning på webban en gång tiden. Så det stod SCN. Ska de tillsammans med det? Oh, ja, ja. Och så det här vet jag inte om den ska gå att sälja. Nej, det är bara gubbar, inget annat. Ja, det är utan. Ja, vi kan väl sätta sälj. Så har vi en tom låda om vi behöver fylla i grejer. Precis. Jag lägger den här med de andra konsolerna. Ja, den där lådan var lite intressant. Den lägger den till sig. Ja. Det här är dammlådan såg jag. Det var väldigt skitigt där i. Nu vet du vad man ser. Det är lite gamla grejer. Ja, oh, just det. Här har vi det. Det är det jag ser fram emot mest. Där har vi det. Klubb Nintendo. Mm. En liten... exclusive ever. Bergsala vet inte själv vad det där är. Och det är ju norsk eller dansk varupröve. Så att den verkar ha kommit från Norge eller Danmark. Mm. Kanske någon som är bättre på norska och danska kan. Jag tror nästan Danmark. Ja, det är... Vet ni vad det här är för något som är svarta grejer? Det är gummifötter från Super Nintendo. De smälter jättelätt. Ja. Så att det går att torka bort jätteenkelt det där. Det är bara allt det här. Det är gummifötter. Oj. Mm. Där ser man. Intressant. Det ser där ser ut. Det känns som att det här har varit fikarummet. Utom. Oj, kolla här. Oh, Multiplus. Oj. Vad håller de på med på Bergsala? Johan L också. Ja, det är nog Johan Lönngard. Ja. Så att det är nog hans. Det här kan, den här tycker jag vi sätter på. Ja, definitivt. Så att det här är nämligen antagligen använt för att testa spel helt enkelt. Är vi, oj, kladdiga. Lådevara. Ja, nu ser du de har smält. Men som sagt, det där går att fixa enkelt. Ja. Då, och lånevara, vad kan också användas till då? Ja. Det är ju att events och liknande. B står det. Bergsala bara. Ja, en gång i tiden lånade till exempel Nintendo DS från Bergsala när vi sålde Pippi Långstrump. Så att de hade en hel del sånt här för just lån. Ja. Den här, men det är mycket, ska hela den här lådan ska den delas upp lite? Här har vi ett spel som är Pokémon Pinball. Så att säga. Oj, här är en annan intressant. Tillhör Bergsala 7 minuters timer. Så de sån här så kidsen inte skulle spela för länge. Ja. Men hade den det inbyggde, var inte det kanske. Super Nintendo kiosken som hade en sån inställning? En Nintendo 64, nej, 8-bitar. Nej, Super Nintendo också. Att du kunde sätta in timer på kiosken. Jag har inte sett på Super Nintendo kiosken. Vi hade det i mina föräldrars gamla TSP-butik. Mycket kladd. Så jag gissar att det borde inte vara den som har inställt sån, utan det är bara att den ska vara i en sån. Här kommer det väl till pass. Vad står det där? Har någon bränt in avdelning 334? Okej. Okay. Intressant. Många Wii Sports som någon behöver här. Mm. Så att, och ett Super Nintendo-spel. Super. Lite
DS-spel också. Mm. Det känns som de har haft på fika, olika kontor där de har suttit och spelat. Väldigt blandat, men mycket av det går till museum. Den här var ju lite speciell tycker jag. Med ska vi... Frågan om vi ska lägga hela lådan här, bara för att göra det enkelt för oss. Ja, just det. Det är lite kladdigt. Men häftigt att Super Nintendo var mycket ballare än vad jag trodde. Ja. Det var bara den här jag hade lagt märke till när jag tittade på den. Med Club Nintendo-märket där. Som... Ja, den där Club Nintendo. Den... Alltså, gissar vi på att den kanske använts i någon turnering liksom, när man har varit någonstans. För de lär inte behöva en roligare... målad konsol på kontoret, utan det måste ju vara för publikt. Mm. Men det var också och Johan Enja, produktchefen. Fortfarande jobbar på Bergsson. Ja, det är coolt. Hoppas han inte ser det här. Jag kommer att hämta den den 25. Ska jag tjuvkika här lite. Ja, på kontoret är Borka känd som tjuvkikan. Man kan alltid hitta lådor som är öppnade. Här har vi godsaker. Oj. Ja, här är vi Ganondorf. Ja. Den från Collector's Edition, Wind Waker. Här har vi till med någon slags nätverksadapter. Mm, bredbandsadapten. De här brukar vi sälja för 1000 spänn. De är så eftertraktade för att man kan paira dem med flera Gamecubes och spela. Och det är inte bara en. Det är två. Vad ska vi lana för något, Borka? Ja, lana helt enkelt. Här är lite spel som de har haft roligt med. Oj, Download Station Volume 2. Det är liksom demokassetter också. Ja. Är det för deras demonstrationer? Volume 3. Mythos and Polarium. Mycket Pokémon. Ja, just det. Det kan vi ska förklara. Download Station. För det var ju en ganska stor grej som sattes i butiker. Vi fick skicka tillbaks våran. Den kom aldrig till användning. Så syftet var ju att man kom in med sin DS och så kunde man ladda ner demon. Så det var en, som en station som gick på ett nätverk och du laddade ner och kunde testa grejer. Men kunde man ladda ner till med speciella Pokémon eller något sånt? Var det något event? Det, vi kom aldrig igång med det, men vi fick hårda restriktioner om att skicka till en hemlig adress. Inte i Sverige. Nej. Ja, det är mycket roliga spelar, japanska. Väldigt många såna här. Volym 1. Och så antar jag. Alla de här japanska kan ju antagligen vara spel de har fått för utvärdering och att titta på. Men det är väldigt mycket Download Station Volume 1. Ja, så det här måste ju vara Bergsalas hela download. Precis. Mm. Ja, det här var riktigt intressant. Och sen lite allmänt olika kassetter då. Jäkligt grymma spel. Det här är ju jättebra. Yoshino... Du orkar inte läsa vad det står. Yoshino, det är det här Flipper Yoshi. Spelet. Eller Flipper, det är en sån här... Så det är ju blandat. Alltså det är en del museum och det är en del försäljning. Så att, vi sätter den på museum så länge. Ja, och sen, titta, här är vi spel och sånt. Ja, vi är på spel och sånt. Ja, det är här är tomma lådor. Nej, de är fulla. Spel, ja, det här är bra spel. Resident Evil. Ja, den här var ju ett fiasko. För att det var ju bara en sparfil. Man kunde inte lita den. Sparfilen. Det var så här kopieringsskydd så man inte skulle sälja det begagnat. Mm. Så man kunde inte lita sparfilen. Vad har vi mer? Oh, vad har vi här? Play Jan Micro. Ja, Media Stage Set. Jättekonstigt. Nintendo. Japansk. Det här känns som att vi vill öppna. Det känns som att de inte tog hit det. Nej. Ska vi se. Ja, där. Det är något spel kanske. Det verkar vara någonting man använder med Windows. För att stå Windows Explosion. Ja. Det är en kassett här. Cartridge. Som är, vad är det för cartridge? Det är en SD-cartridge. Bones. Det är spel till GBA. Nej, något GBA. Ja. Mm, nej, det är Beyond Me faktiskt.
vad det här kan vara. Jag tog in fel killar för jobbet här alltså. Ja. Ni vet inte vad det är. Inte ens Martin vet om det. Ja, skriva saker. Vad spännande. Ja, den här lägger vi någonstans på. Museum kanske? Ja. Varför åtminstone kolla upp vad det är vidare för någonting? Nu tar någon och googlar det här. Ja. Det är bra. Fortsätt att berätta om resten så länge. Ja, här har vi en helt spännande sensorbar. Det är ju bra. Och här har vi mycket... Oj. Manualer. Mycket manualer här. Oj, oj, oj. Ja, den här manualerna kan vi komplettera med sen. Ja, det var så enkelt att den här playan är alltså en... Wikipedia säger att det är en media player som man kunde spela MP3-filer och MP4, alltså videofiler på sin Nintendo DS helt enkelt. Ja, det är svårt. Okay. Ja, den samma. Den lägger de här någonstans. Här, jag vill komma åt här under. Jag såg att det fanns spel och sånt. Oh, lite Wii U-spel. Bra titlar. Ja. Det är Metroid... Kirby. Vi får se om det är spel i också. Det mesta ska ha spel i. Jo då. Det här är ditt spel. Det ser nya ut. Förutom, ja, inga repor. Ingenting jag känner igen också. De är några inplastade. Bleach. Ja, Bleach. Då har vi en Ganondorf i förpackning här. Jag ser att det är en amerikansk utgåva också av vissa spel. Ja, den är riktigt coolt. Lite mer... Vad är det här? Ja, vad är det här? 4Pix står det. Det är en Amiibo-låda. Ja, det är det. Mario! En har någon tagit redan. Så att, Amiibo Bergsal Edition. Battalion War... Det ser ut som en amerikansk utgång. Ja, det är en det faktiskt. Ja, det var mycket spel här som man kan sälja faktiskt. Lite trevligt. Det är sälj. Det är sälj i skiten. Här är Ganondorf. Vi säljer. Du får borka. Och manualer, kasta in den också. Ja, även om vi kompletterar det egentligen. Tunga saker. Ja, den här går inte. Man får lyfta den här. Ja, den där får ställas där så. Kanske går det inte. Ja, så. Ja, vi har inte gått igenom hälften ens. Nej. Hur många timmar har vi stått och filmat? 50 minuter. Oj, oj, oj. Mm. Den kanske? Toppsig. Ja, vad du vill. Ja, vad vi vill. Oh, den där säger jag då. Efter att ha kikat lite. Jag ser helt nya. Ännu fler. Wow. Ja, det är massa DSI-er. Och titta, eller, det är knappt. DSI Lite med det. De är öppna. Wow. Mycket bulk. Vi snackar fem rader. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 50 stycken. Ja, ja, 50 ja, stycken. Det är 50. Vi kan verkligen, vi hoppas vi får tillbaka pengarna nu. 13 på den raden. Så att, ja, det är kanske 60 stycken. Ja, ja, helt nya. Mm. Nice. Supercoolt. Sälj. Ja, kanske spara någon. Eller, ja, ja, en av varje ska sparas. Ja, men... En av varje. Och här är tunga då. Här står det här. Det ser ut som ytterligare en. Inspected. Då tar vi fram borka kniven. Oh wow, här var klistermärken på sidan. Här det står No Boat, Nintendo for Europe Boat. Så att det här har väl en gång i tiden, ja, det kommer från fabriken Foxconn i Kina. Oh. Till Nintendo for Europe. Oh, helt in plastic. Det står bara, i avtalen till och med. 45 svarta DC. 75 stycken. Oh, ja, ja, helt nya. Ja. Oh wow. Att kolla hur special. Ja, ja. Mm. De är, känns nya. Ja. Mm. Det ser. Ja. Ja. Mm. Alltid nytt. Nice. Ja, mycket. Ja. Det var en röda. Just det, var en vanlig färg det också. Ja, det är riktigt coolt faktiskt. Direkt från fabriken Foxconn i Kina. Så att det är... Ja, riktigt coolt. Du är uppe i 135
maskiner, bara de där två lådorna tror jag, om jag räknar rätt. Mr. Tjurkik. Ja, jag... den här var tung. Här är medan Martin håller på att städa bort. Upp på bordet nu, sluta tjurkika. Okay, jag tar upp den. Ska vi börja utan Martin? Ja. Så jag säkra så att det inte händer någonting här. Ja, så blir det lite. Okej. Okay. Ja. Mer ganon. Mer lite fastlådor, mer ganon. Steelbook. What? Oh. Den där såg aldrig jag. Men kolla bakom. Ja, massa DS-spel. Jäklar vad spel. Och den här var lite Pokémon Ranger Expansion Mystery Dungeon till GBA, till DS. Street, Super Street Fighter 4, Star Wars, Nintendogs, ja. Tales of Fantasia. Ja, mycket. Mycket godsaker här. Mikrofoner och... Vänta lite. Lite. Tatueringar på Super Mario Strikers. Nuggisar. Ja, det var en hel hög där. Ja. Det där är någon, här var en udda också. Vad betyder det här? 100 stycken fuse. Gammal Gameboy-box med någon konstig... Mm, en mystery. Ja. Och vi har lite mer här. Ja, en... Weeklistermärken. Man ser en Pocky Walker. Den ser ny ut nästan. Ja, mm. Och så Waybird. Connectorn. Sådana. Nej, vänta. SD-card adapter. Jag trodde det var mer spännande. Men det är helt enkelt det. Kanske är någonting spännande i den. Man vet aldrig med Nintendo. Ska vi... Ja. Sen är det väldigt här. Mycket klistermärken. Touch Innovations. Aha. Oh. Och så var det Guitar Hero inuti. Ja. Här vi... Här har vi haft förut. Skjuta godis, va? Ja, godis. Ja. Jag ser om det är någon godis i. Nej, det var ingen godis i. Ja. Ja, det var lite smått och gott här. Ja, här är en sån här. Lucka. Lucka till GameCube. Där har en bredbands. Ja, ytterligare. GameCube. Smått och gott. Där har vi portalerna som saknas till. Ja, det är lite speciellt med de här. Första generationen var ju trådlösa portabel. Så att man slipper sladd. Mm. De här var tunga så att det är nog batterier. Switchdocka lite udda. Ja, lite microphones, RGB-kablar. Ja, har vi hittat den. Ja. Till, här ser jag. Ser de där då? Speciell Bergsal Edition. Ja, standard. Här är en Super Nintendo-kontroll också. Oh. Va? Röda knappar? Oj då. Oh, lala. Nu... Och oj, väldigt, vad kort den var. Alltså, det står SNSP 005. Intressant. Ja. Museumet kanske. Mm. Ja, det måste undersökas vad det var för något. Alltså det är på de mest udda grejerna man tror sig att det här är bara lite blandat huxflux. Ja. Så dyker upp sånt där. Vänta, kolla, vad är det här för kabel? Där. Det står en Nintendo. Det är VGA-kabel. Ja. Nintendo original. Ja. Nintendo GameCube. Så att jag visste inte, jag trodde det bara fanns komponent. Så det är inte komponent, det är VGA då. Men här hade vi något. Det här kan vara nyckelring. Ja. Det kanske är Sorms. Hoho. Det kanske. Ja, märkligt. Det var lite cool. Så då har vi en 2DS här också. I sin förpackning. Den har använt. Det är mer fler sådant. 3D6. Jag tror de här är väl använda också. Ja, ja, den ser rätt. Ja, de här är jättedyr med. Ah, oh, Johan. Oops, sorry Johan. Ja. Jag hoppas att han inte ser den här videon. Hur länge har han jobbat där? Väldigt länge. Jag vet att just om den där
ringde vi faktiskt honom när vi var där. För att höra att det var okej. Och han sa, den behöver inte jag längre. Nej. Inga namn på de andra, men det verkar vara spelad enhet. Men det här måste vi spara till museum. Ja. En av det är så här helgård att förklara honom. Längst anställda, säger vi. Det var lite olika, sälj och svara. Men det ska mest till sälj då, eller? Jag tror det, så kommer man plocka så ut. Jag plocka ut. Ja, sälj leder än så länge. Mamma Mia på... långt ifrån. Det är ett tight race mellan Mamma Mia och museum. Det är lite kallt här inne, känner jag. Ska vi ta den är bara öppnad. Den är lätt också. Ja, då är det... Du, kartonger! Här är oklinka kartong också. Nice! Titta här, liksom. Riktigt coolt. Undrar om vi har såna här lösa då. Nya. Kanske. Vänta, är det Zelda eller någonting annat? Det är Zelda. Mm. Här är vi bra med kartonger, så vi har kartonger till finns det här. Ju, man kan komplettera sen, ja. Ja, det är bra. Väldigt mycket. Oh, nice. Uppvikta. Då nu fler uppvikta nunchock. Och sen under dem är det fler DS-kartonger? Mm. Vi kommer ju försöka göra så många konsoler som möjligt kompletta. Jag tror att det här kommer bli komplett allting faktiskt. För att jag ser den här, det är jättemycket. Ja, fast det är inte kartonger till 165 enheter. Jo då. Dessa här, det är nästan lite museum på... Mm. Jag sparar en av varje. Ja, men det här tror jag att... Vi känner ju till de här galningarna som köper och uppbyter SNES och N64-kartonger. Det gänget, de är ju också lite till sig nu när de ser det här. Ja, tänker på något speciellt. De vrider den och säger, smärta, ska vi vika ihop dem? Ja, vi sparar några till er. Det är lugnt. Vi får se hur mycket kritik vi får. Jag tror det såg ut som en... Där är det ju svårt, så här, vad är bäst? Att göra en konsol komplett helt ny? Ja. Eller ouppvikta kartonger? Det är en fråga. Eller det, så får de med. Ja, sen får, främst. Om de köper med så får de en outvikt kartong. Jag visste att jag satte skylten för lågt ner. Här är det något som är kartonger också. Tomkartonger. Mm-hmm. För att den är så lätt. Så nu kommer bort i kniven igen. Mm. Jag ser redan att det är... Det är inte djupt. Jag gissar på att det är zombie. Någonting. Det var... Det var synd att den var tom. Ja, en klassiker. De här är också... Nej, inte helt tomma. Nej, inte tom. Ja, men det här kan vara så att konsolerna kanske utplockade. Ja. Men att det finns andra saker kvar. Vi kollar in Donkey läget. Donkey Kong Original Edition. Ja. Ska vi se kameran någonting här. Det här var verkligen... Ja, det säger man. Det är... Tom. Ja, det är tom. Det kanske det är bara mycket papp. Mycket papp. Kanske sladdar då. Ja. Alltså, det känns som att det är någonting mer än bara... Ja. Är den tyngre? Eller är det samma? Det är nog sladdar i sånt där. Ja. Ska vi öppna den stora lådan och se vad som är i? Där var det fint. Någon vill ha ratten. Ja, det är en sån Mario Kart Wii Pack. Ja, ser väldigt tomt ut. Jag gissar på manualer. Den var i och för sig tung på sig. Här är vi sladdar. Ja, och sladdar. Namnköp, de har tagit remote. Oh, nice. Ja. Och så manualen. Nej, el är brist. Så det är bara konsolen som flottnas och ratten. Kanske kommer konsoler lösa bulk. Ja. Nu ska vi se, vilken var det? Det var här. Det var den, ja. Jag älskar de här faktiskt med så här handtag och allting. De är coola.
Det här är väl säljarhögen. Ja. Vi kommer förmodligen komplettera eller ta ut dosorna sen. Eller köp en sån här, får en dosa på köpet. Ska vi kolla om den känns väl helt tom? Ja, den ser väldigt tom, känns väldigt tom ut. Kommer du ihåg att jag ringde till oss och ville köpa den där när de inte gick att få tag i? Ja, jag vet. Ja. Den här var ju verkligen viktigt. Sen fick ju Elganten jättemånga sådana. Men de här såldes väldigt fort. 7-8 000 gick de på Tradera och eBay. Är det lönt att spara kartongen för museum? Nej. Ja. Mamma Mia. Ja. Mamma Mia. Och så tar vi dessa till sen. Ja. Den börjar minska lite grann. Så vi kanske blir klara innan den här dagen är slut. Ska vi se. Riktigt tung kartong. Jag gillar tunga saker. Oj. Oh. Gameboy. Eller vad? Gamecube. Gameboy. Oh, den är, ser nästan ny ut, ja. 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 Den är... Mm. Ja, den här silvarianten är lite rare faktiskt. De är väldigt eftertraktade. Så den var nice. Faceplates! Jag vet du, jag hade en sån här, Peter, helt ny. Mm. Jag fick 500 spänn på att Tradera för en sån här. De är riktigt, riktigt eftertraktade. Vi har några stycken. Ja. De här är helt nya. Dave vill ju bli helt hysterisk nu. Bara, han bara, oh my god! Så att den här... Oj, ja. Går utan att se remaken. Just det, vilket sammanfattande. Ja. Eller förrgård måste. Ja, det är en massa, det är en hel låda. Det här är mycket pengar, Peter. Mm. För att vara plast. Jag har sett de här gå för en tusenlapp på eBay. Står det någonting? Det här verkar vara... Manuals. Ja. Mycket manualer här. Fyllt på. Mm. Det är sånt som kan behövas. Lite instick också. Ja. Så det verkar vara reservdelar. Ja, riktigt nice. Hela den här blir nog sälj. Kanske spara något sånt där sen till slut. Den här var riktigt nice. Så. Så att det... Här är vi... Det är också tung. Ja. Det här är tunga saker. Tur att vi har det här bordet idag. Ja. Tack pizzeria. Den här biter vi. Eller, ja, vi gör så här. Digger in. Oh. Här är vi Bergsals fikarum igen. Sen. Oj, det var mycket Gamecube. Ja, ja, vi ser vad det står på botten. Ja, titta, titta. Bergsalatal. Nice. Men det står det på de flesta. Ja, Bergsala, ja, US. Ja, oh, nice. Du, jag ser en knapp på den där. Det är nog kan man switch. 56 är en switch. Nej, japansk, ja. US. Det är en, vi har haft en sån switch faktiskt. Mm. Paul. Mm, riktigt trevligt. Sen har vi lite Super Nintendo 64 då där också. Ja, de här kommer från Bergsalas spelrum för personalen. Tittar man numrerat på sättet. Demorummet Bergsala AB. Spännande. Okay, vi börjar med A1. Ja. Det borde ju vara... New Tetris. Amerikanskt. Pokémon Puzzle i Pokémon Stadium. Pokémon Stadium. Star Fox 64. Mario Kart 64 japansk, Super Mario Smash Bros. Det var rustad. På andra hållet så har vi Mischief Makers, det är Treasure. Ja. Speedway. Det här är intressant. Det här kan man inte sälja, tycker jag. Även fast det är inte mycket pengar. Nej. Men är det numrerat? Ja, det är från Bergsalas... Varuprov. Exakt. Det här går inte att sälja. Det där kommer vi bråka om i många år. Ja, men ska vi inte sälja det? Men jag tror just helheten.
Jag menar, det är inte, spelen i sig är inte värda nej, så mycket. Nej, men ja. Historien bakom precis. Det. Vissa så, spel var dyra. Så det är väl nästan därför det är roligare att spara helheten. Ja. Nej, de här är inte sällan något bra. Jag tror det är ganska konventionella spel. Wrestling, Xena Warrior Princess, Witch Racer. Ja, det är ju, vad heter de? Midways, gamla Atari, Arcade. Rock Rally, Turok 3. Kalla bra möbel när det är så enkelt att sätta tillbaka kassetten. Sålde de dem här? Och V-Rally. Fanns det i Sverige att köpa? Vet jag inte. Jag känner inte igen dem. Nej. Det kommer komma många olika modeller av möbler. Ja. Så det är mycket av det här. Mycket sälja, men inte de här som har märkning och switchar och grejer. För det är också garanterat att det är spelrum. Men då går den här till sälj så länge alltså, ja, så får jag plocka ut resten. Nu ska vi se. Här har vi ser något intressant. Det som är intressant är den här kassan så att två personer lyfta. Jag är glad att det är tungt. Ja, jag med, om det inte är manualen. Då tar vi borkekniven då. För jag tyckte jag såg något intressant. Någonting med Zelda. Mm. Ja, det var någonting med Zelda. Spel. Nintendogs. Tysk utgåva och sen multi. Ja. Vad är det där Zelda du menade? Pokémon Pearl. Pokémon White. Mm. Ja, det var inte mycket Zelda. Black. Men det är trevliga spel att få in i lager och sälja. Ja, alltså de här är jättedyra. Vissa verkar upp vara tumma. Nej, ja. Det var spel, det kan vara inte manual. Men alltså, ett sånt black Pokémon går för 1000 spänn. Wow. Liksom. Ja, men som den här, så skicket, det här är inte mycket använt. Nej, det är mycket saker. Zelda, Skyward Sword. Ja. Det här ser ut som en Void retur. Kan det ha varit sånt som har varit ute i butik och kommit in igen? Ja. Ja, det kanske kan vara. Det är jättemycket spel och sånt. Så att det är... Men kolla, det här ser ut som någon slags demo. Eller vad är detta? Det är deras classic. Det är classic serie. Det var inte så snyggt. Så man kunde byta. Så att... jag ser en... Vad har du gjort, Peter? Varför gjorde du så här? Den var så. Men... den är inplastad och de är dyra. Men... och här har vi... ja, Peter har ju... okej, nu var det inget bra spel ändå. Ja, vi har också en... man ser det lokal upp till 4 spelare. Dragon Quest. Ja, det är mycket... Peter Mario då. Peter Mario. Den här då? Ja. Så här har vi... är det Crossbow eller nej? Det är, det är Wii Motion Plus. Mm. Det är, den är öppnad. Så att det är, den finns kvar dosan i alla fall. Ja, spelet finns kvar. Yay. Ja, det är mycket god saker. Åh, kolla! Sega-samlingen. Nej, Sega Super Saturn. Metroid Other M. Men det är... man ser att det är liksom generationen Wii och DS. Ja. Men här var det mer Game Boy-spel. Ja, det var det. Har vi Doom. Doom 2, ja. Activision. Det är inte så vanligt. Det var en Mario Golf. Ja, det var Top Spin 2. Och sen... Kingdom Hearts, amerikansk. Mm. Kingdom Memories. Ja, det är riktigt trevliga saker lite överallt här. Mycket pengar, Peter. Blir du glad nu? Nej, nu blir jag glad. Mm. Titta här. Monster Hunter 3. Ja. När Peter blir glad, blir jag glad. Oh, den här är ju cool. Ah. Med sån lenticular. Mm, hologram där. Mm. Dragon Quest 7. Ja, Zelda Majora's Mask 3D. Mm. Ah. Det här var ett inplastat Dragon Quest då. De här är ju så dyra alltså. Ja, de är skadade. Men inte just det där exemplaret kanske. Ja, men trevligt. Mm, trevligt. Men det är ju typ sälj på det här. Ja, inte mycket att spara faktiskt. Det är ju massa pengar. Men det är sällan man har såna här kvalitetsspel i lager.
Förutom din tandov så. Där, just där. Så orkar du? Så här, grepp så går det bra. Så. Ja, bra. Mm. Har vi lite? Mm. Lite grann. Det här är ju något roligt här. Ja, lite kartonger, orfrita. Nu en massa Mario Kart. Är allihopa det? Ja, vi ser så monsterhalter om vi gör alltså. Och vanliga standard premium och Mario Kart 8. Och sen, ja, riktigt coolt. Jag ställer den där 2 sekunder och springer hem till batteripack innan det tar slut. Ja. Ja. Filmar du eller? Ja. Hej, hej. Hey. Vad ska vi göra med dessa? Det är det vi sparar. Det lägger vi på Mamma Mia. Ja. Ja. Så, ja, här har vi lite kartonger igen. Wii Fit rakt in. Ja, det känns som att det är körigt. Här har vi en 150 kilo kartong, kan man tro. Maximum. Här har vi SCN. Här är det nice. Här har vi stora Wii Fit Plus. Okej, så här är en bundling, men den känns... Kan du... Ska vi se upp den och se vad det är? Ja, det är mycket uttagare. Ja. Det är svårt. Ja. Ja, det saknas grejer verkligen som är... Det är det kanske här, den påmå. Den som saknar, den som bara... Ja, den här. Det känns... Här är den. Här känns ny faktiskt. Helt spelas ny, Wii. Titta här. Ja. Da-da-da-da. Yes. Kompletterar vi den? Ja, men jag tror det är... Jag vet inte om det skillnar fortfarande. Oh ja, det tror jag. Ja, bra. För vi är lite osäkra. Här är vi, hoppas jag inte missar så mycket. Så vi hittar lite... Vi hittade kartongen som Wii Fit bara skulle in i. Ja. Så nu är det en komplett Wii Fit Plus med svart Wii-konsol. Intressant, undrar den resan gick till att de tog ut den eller den någon annanstans. Ja. Det är en bra fråga. Det där blir nog sälj. Mm. Det helt ny, spelas ny Wii. Ja, nice. Då är Peter tillbaka. Och har lite mer krut i sin telefon. Så. Ja, se då. Nu tar vi professionella igen. Och där finner jag en liten bag-in-box som vi kallar dem. De här påsarna kollade vi på tidigare ju. Men så ska vi öppna också. Det är riktigt snyggt här. Vad kan finnas här i? Spel och sånt. PSP. Vad händer här? Martin, förklara. Ja, Exit Games. Otrogna. Jag tror det här kan vara ett varuprov de har fått av några de känner eller på någon mässa eller någon resa eller sånt. Ja. Kolla här, har vi japanska. Ja, en Animal Crossing japansk. Mm. Det är då, ja. Ja, free sample. Nice. Free sample. Står det? Mm. Ja, det där är ju museum, känns det. Ja, verkligen. För det här gissar jag är spel de har fått helt enkelt för att titta på eller också free sample.
står free sample. Free sample. Vi fick avbryta en paus här ett tag. Mm. Vi fortsätter. Det, så hela det här är fylld av massa japanska spel. Ja. Och det kan jag inte så mycket säga, men det finns lite roliga, udda som antagligen aldrig skulle komma till Europa. Som här är en quizsport från japanska motsvarigheten till SVT, NHK. Och då ser man spelar med sina mi. Sen såg jag en sån här recept. Ja, just det. Recept. Ja, det är som Dragon Quest 10 online. Det är ju utanför Japan. Ja, det är mycket godsaker här i. Men det är kanske en del museum, en del sälja. Ja, precis. En del museum, en del PSP, definitivt sälja. Mamma Mia på den här kanske? Nej, vi kan inte sälja dem. Nej. Vi skiljer i. Är det Johan som har dem hemma? Sen ja. Nej, Mamma Mia på den där. Mm. Nu tar vi... Du ska inte ta ytterst först, Borka. Ja, jag ser en rolig där dessutom. Exakt, den. Den är den rolig. Och då kan jag säga, innan vi ens öppnar den, så vänder vi den om här. Och så ser vi att det står Amo. Oj! Och vad var Amo? Det är det någon toys det? Exakt, det är finska. Finska, de som var Nintendo-distributör och idag är en leksaksdistributör. Mm-hmm. Och här ser vi lite leksaker i. Mm-hmm. Ja, där är de jag pratade om ju. Mm. Lite olika. Och här är också finsk då, Amo Oy. Ja. Så helt jag närmare Tirot, spara denna information. Ja, det är riktigt coolt. Så man helt enkelt har lite två spel. Oh! Du. Nice, det är skilt. Dave, du får inte köpa den. Jag ser att här är mer... Mer manualer, mer... Det här tycker jag nästan lägga med de andra. Ja, det är kartonger i kartonger här ser jag också. Den ska väl också vara på museet? Ja, den petar ingenting sig till och vi bara, vi tar den på museet. Vi tar den. Det är bara kameramannen. Det är helt... Men vad spännande. Det kan det vara mer eller tror du det är något annat? Ja, är det så? Vi tar upp en låda och kollar här. Det kan vara lite... Det är något som är 12 pieces. 12 fix. Mm. Nu ska vi se. Ta bort kniven igen. Så. Kanske måste lite gimmicks här i. Vem är det? 12 stycken. Ja, överflödda marknaden. Och det var ingen Mr. Gimmick. Men det var något annat. Det var... Ja, det är såna. Flera, okay. Ja, då vet du. Mm. Det här blir mycket kosing att sälja. Mm. Ja, lite manualer och sånt där. Ja, men det blir en nice där. Har gått handen. Ja, det skulle vara skydda manualen. Ja. Så va. Ja, vi kör på och sälj. Sen plockar vi ut godsakerna. Så kör vi den här också. Den tror jag vet vad det är i. Där har vi en Nintendo-kartong, ser du? Ja. Jag känner igen den här lådan. Ja, den känner jag igen. Lite nyare varianter. Exakt. I den. Men också trevligt. Okay. Om det är det. Du vet. Ja, men jag... Den här vi har haft alldeles. Det var inte länge sedan vi hade sån här. Ja. Nu vet jag varför det är så brist på dem. Det är Nintendo själva som har gömt dem. För sig själv. Är det alla NES? Ja, det ser ut att vara NES alla. Men här är ju ganska dyra nya. Ja. Runt wow. 2000 ungefär. Wow. Ja, nice. Vi har lite... Många som frågar efter dem här fortfarande. Ska vi se om här... Helt... Ja. Och om någon som minns så stod jag köa för dem här på ett Stockholmsmuseet. Ja. Just det, var ju sån jäkla brist. Ja, så att jag vet inte om du var där då. Girod var där, Tobias. Just det, var det då var tävling? Det var någon tävling också. Ja, jag vann den. Okej.
Och jag, eftersom jag redan hade en sån, ja, så tog jag istället en prenumeration, ja, på Level. Jag stod två timmar och köade där för den. Jag var först, det var ingen och köade alls. Jag tror att det var jag och Micke Kruseman i final som tidigare jobbade på Nextop och nu gör VR-spel. Mm. Så många, var många profiler på plats. Ja, häftigt! Det är coolt. Det är ett par tusen lappar. Sex stycken, ja. Mm. Jag kan spara någon. Ja, de kom in, de hela tiden. Rär, men inte nya. Ja, ska vi... Ja. Flyttlåna till. Här är jag lite halvtung bara, men det känns som att det är tomt innehåll. Då har vi med. De här verkar jag gilla att dyka upp lite här. Ja. Och här har vi... Ytterligare såna här var ju... Nya Wii's. Likadana. Men de här känns ju, det känns ju som till skillnad från de andra, känns det som att det ligger kvar. Allt ligger kvar känner jag. Ja. Jag känner tusan på det faktiskt. Att det här känns nytt. Det verkar ha varit försegrat, ja, innan. Jo, men ja, man ser de här och man ser, ja, mm, allt är ju... Jag vet inte historien om varför de inte förseglade, eller jag vet inte. Nintendo hade ingen fossil på de här. Mm. Det var ju de här fula cirkelformade tejpplomberingen, ja, de hade. Mm. Ja, exakt. Ja, det är SCN ser jag också på dem. Så det är lite nice att det är mycket cash alltså. Cash. Yes, vi gillar cash. Ska det till sälj? Ja, det är mycket god sak jag får jobba med. Ska vi se, så att jag har inte startat så strategiskt här nu, men ja, vi får lösa det. Vi får hoppas att vi blir mer till mitten. Ja. Den är tung eller inte tung? Ja, så tycker jag. Så, då har vi konsoler. Jajamän. Oh, en GameCube. Ja. Är det något baksidan på den? Nej. Men titta här. New. Coolt. Branding kit. Med part number. Ja, det är... Och 3M-tejp. Ja, så det här alltså ser ut som något man satte på tillsystem. Mm, absolut. Och här har vi... Ja, oj. Lite... Det var lite coolt. Det är lite reservsaker och... Gameboy-luckan. Gameboy-skärm. Ja. Officiell, ser ut som. Det är något remote. N64. Där har vi, men titta här, har vi en delad Gameboy. Ja. Ytterligare en. Oh, Gameboy. Original. Ja. Nice. Ja, intressant. Ja. Vad är storyn bakom det här? Vad det, liksom? Ja. Det här måste ju vara något från... Vad står det för något? Det står... Pokewalkers. Ja. Okay. Men det här är väl lite... Jag vet inte hur ovanliga sådana här är. Original är var rätt ovanliga. Ja, original. Ja. Kina gör ju kopior liksom. Vi har ju många som ser likadana ut, fast de är ju... Den där är original. Mm. Ja, det är ju köpande. Och sen har vi då olika Wii. Vi har Limited Edition. Har satt på klisterverket. Mm. Och den ser också väldigt ny ut. Ja, den känns ny. Och så har vi ytterligare en Mario Kart-bund. Ja, de gillar vi. Och här är det här klistermärket 2, så yes, den är till och med plomberad. Wow! Ja, nice. Ja, nej. Se. Sådär. Ska vi ta... Kanske den översta, Mr... Lekte du aldrig med byggklossar när du var liten, Borka? Nej, jag hatade det. Du vill börja med din understa hela tiden. Ja. Mer konsoler? Oh, okay. Oj. Eller de har nu varit ihopbyggda tidigare. Ja. Men det är Resident Evil. Mm. Den har blivit jättedyr på sistone. Ja, kolla här. Vad är det där då? Keps. Vi har... Pokémon-kepsar. Vad heter den? Abyssinti eller någonting, va? Oh, trevligt, trevligt. Pokémon Company original. Snyggt. Mm. Sweet. Ja. Vad kan de använda den där till då? Det måste ju vara någon promotion. Också Bergsala Enigma. Ja, antagligen. Mm. Eller precis, antingen kort eller om det är med spel. Ja. Ett par stycken. Mm. Är det... Museum med någon och sälja resten, eller vad gör ni med det? Ja,
Jag tror sälja för när det har att göra med Pokémon-korten snarare än spelen. Mm. Här är vi massa konsoler. De känns nya ut. Ska vi kolla. Är det mer konsol? Ja, de gömmer sig under. Väldigt nytt. Nice. Wow. Mm. Men vilken fet manual. Ja, de var ju det för att det är europeiska språken. Alla språk. Ja. Ja, det är därför USA hade de ju betydligt lite bättre och Japan hade de tunna kartonger. Det kostar rätt mycket mer logistik. Som här har vi japanska versionerna. Ja. Så att, jo, det kostade ju en hel del. Nu är den över liksom. Så att, jag gissar på att det här också är ny. Coola de här smala är. DSi. Ja. Den är... Ja, och sen japansk variant av en rosa. Ja. Och sen inne här så hade vi en... Oh, sing. Blå också. Och sen svart. Ja, just det, den där. Mm. Är... Kommer du ihåg vi köpte sådana någonstans? De där? Coop. Hade ett pris som var typ 500 kronor än inköpspriset. Så vi åkte från Coop-butik till Coop-butik och tömde dem. Mm. Ska vi kan ta upp den? Ska vi? Ja, då ska vi kolla och se hela läget. Det ser ut. Där har vi något klistermärke. Mm. Mm. Okej, komplett. Aha. Ja, det låter ju suspekt. Ska vi se. Ja, den ser okej ut. Den är ju använd. Mm. Den är, ja. Väldigt använd. Mm. Men den är okej. Okay. Kanske har varit använd på demo eller, ja. Eller suttit i en demostation. Ja, precis. Det kan ju vara något. Så. Är allt detta säljt då? Ja, ja. Mm. Det känns som Kachi! Mm. Överst nu, Borka. Vad sa du? Oh, this is heavy. Oh, this is new, I guess. Här har vi den här. Det är nice. Den är tal. Hoppas den är nya. Då har vi slag i jackpot. Ska vi kolla, Peter. Vi ska öppna lite. Här har vi en... Under tiden kan jag säga att det står samma OK-komplett. Nej. Är det svart också? Ja, ja. Är det svart. Men ska vi kolla... Har du fel konsol? Ja, fake. Ska vi kolla den här då? För här står det nämligen vit någonting. Aha. Ja, men den var väldigt svart. Ja, ja. Ja. Mm. Nej, Bergshåll är ju mysterium. Vad kan det här vara? Kan en 3D få vara det... Kartongen säger att det ska vara så blir vi glada. Se, alltså inte en armé med... Jag har en känsla att när man lyfter den här kommer nu alla den här att... Ja, nästan. Vad står det? Okej. Svart. Jaha. Ja. Tror jag. Vi kollar. Det litar inte på. Nu har du blivit lurad egentligen. Ja, grisen är säkert. Nej, den är silver. Men handkontrollen. Men handkontrollen är svart. Ja, det ska vi kolla så han skickar på den där silver. De är riktigt nice. Men var kablarna såna här tjocka? Ja. Var de det? Det här? Ja, okej. Hur länge ska jag spela Gamecube? Ja. Det var ju fint skick på den här silverkartongen också. Mm. Det är bra med lite XL-laddare, eller strömkablar, så har man lite. Men det här går alltid att sälja på. Ja, ja. Känns så. Här var nästa saker. Det är infamous Bergsala-tejpen. Och sen ser jag någonting här i. Mm-hmm. Blandad kompott här. Oj. Här ska du se Martin. Ja, och jag bara tom kartonger. Ja. Skit.
Det kom första svärordet idag. Det är bara tomboxar. Manal i alla fall. Teleboxer. Med spel i. Det här har jag väl aldrig sett förut. Nej, gjorde du då? De har vi sålt ett par stycken. Ja. Ja. Johnny Mosley med. Ooh! Det är väldigt blandade tomkartonger. Det är mycket tomkartonger tyvärr. Ja, men, det får inte väga så mycket. Det här är ju kanon för det kommer ju väl oftast spel... lösa kassetter på de här gamla systemen. Det gäller att komma ihåg att man har ja. Kartongen. Vi har jättemånga kartonger. Mm. Eller så att... Ja, vad var till Virtual Boy-spel? Två stycken kanske? Ja, just det. Ja. Mario's Tennis och... Det är det till den. Det är till det. Mm. Så lite... Med lite trevliga... Lunar... Oh, ja. Jag är ju stort Luna-fan. Ja. Jag vet att skaparen tror jag har avlidit för några år sedan. Ja, det var han, vdn för Game Arts. Ja, så var det. Mm. Så det är mycket gott och blandat här. Superkontroller. E-sport. Draw, den hade jag. Ja, den var ju, det var väl en stor fiasko på tiden. Ja, den sagt jag använder. Jag tror jag har den fortfarande eller så skänkte jag bort den. Jag tror jag skänkte bort den. Det känns som sälj. Ja. Mycket N64 här under ser ut som. Ja. Det är kartonger. Wave Race och Quack Attack. World is not enough. Oh. Här är de fuskat också. Action replay. Tomma. Wayne Gretzky hopp. Vad var det under där på den? Det var... Ja. Yeah. Armorings. Och det här var... Roadster. Ja, kanske inte de mest minnesvärda spelen, men... Här är ju den här World is not enough, där Bergsala i Danmark fick ett papper. Men det var bara Danmark som fick. Det är roligt, står Club Nintendo klistrat på sidan. Ja. Ah, coolt. Jag ska se om pappret är med. Den lite rare pappret. Spelet är det. Nej, inget papper. Vi har däremot en papper som vi ska köpa in. Här. Ja, väldigt fint. Mm. Här är vi 4-7 botta. Ja, kallar kunskap. Ja. Som Nordic, svenska, Nordic Soft Sales. Mm. Mm. Jäklar, vi sålde mycket av dem. Mm. Till främst PC då, ett tag. Ja. Utvecklade tillsammans med lärare. Att stämma överens med läroplanen här för mig. Va? Bra ja, säljargument. Det känns som att sälja högen. Mm. Det är inte Boka Collection. Nej, alltså. Jag vet att Lunar Genesis ska vara jättedåligt. Ja, det är väl de två första Lunar-spelen som är bra. Ja, de två som är fortfarande Lunar-spelen. Kommer jag aldrig vända. Next. Ja, vi kör den här. Den är lite tyngre, så att den hoppas vi. Oh, den är lite rare, den varianten. Oh, Super Play Pokémon-affischer, intressant. Ja, tomkartonger, mindre intressant. Är alla tomma? Ja. Ah, känner jag den. Ja, den är inte tom. Mm. Men sen har vi... Här är också fulla. Här är... Oh, tom. Ja, de är... De är japanska. Ja, är... ja. Wii mitt i alltihopa. Mm. Ja. En Gamecube. Och... Wireless Adapter. CDS Amigo. Ja, den där, ja. Amigo. Här är lite kul. Det ser ut att vara lite nya handkontroller fast lösa. Jag vet inte, den här är ju... Det här kanske går det liksom att para ihop. Mm. Jag bara ser. Jaha, det är så... Ja, men det är många silverfärgade.
Ja, okej, det var men död. Ja. Jag undrar om det är... Vi har kommit till intressant mix. Vad är det där för någonting? Titta, AMU-loggan också där på den. Just det. Ja. Vad är det där för rosa? Det är ju en... en Joy-Con. En, ja. Mm. Switch. Där, hur kom den dit? Frågan. Men det här kan nog vara en... lagerlåda ja, kanske. En servicelåda kanske. Mm. Det kan du. Vi får se sen när vi prövar konsolerna. Det är nya. Mm. Den här är så Zelda. Kanske en ny men dålig låda. Mm. Det här måste ju också vara något samples de fått. Ja, det står free samples. Det var återigen som Borka sa, large. Istället för Excel. De där tycker jag är museum, om det är sånt man fått innan de har släppts för att utvärdera. Se om den här är ny då. Här har vi redan ny av, faktiskt. Nej, den var begagn, den var öppnad. Så att, ja. Vi får se sen. Den fortfarande är jättefin. Mm, precis. Ska vi göra med den här lådan då? Ska vi sälja lådan, sen får vi gå igenom det som funkar och så. Exakt. Den här är lite speciella, orange. LC4. Ska vi se, det börjar bli fullt. Jag ska ställa framför i värsta fall. Kan man börja med det? Så. Det ska vi se. Här står det 120 Super Mario Maker. Okej. Det ser väl ut. Det är 120 stycken Super Mario Maker. Ja, precis. Och det är en tyska eller... Ja. Kolla. Kan nog skänka bort. Plus, vad hade vi innan? Kanske 30 eller något? Ja. Super Mario Maker verkar inte men sånt så bra. Men vänta lite. Eller är det bara att man återanvänt en kartong? Minecraft. Oh. Alltså här står det Mario Maker. Så ska vi för säkerhets skull? Det är väl att man kanske bara återanvänt kartongen då, men... Ja. Minecraft till Wii U är ju lite speciellt. Den är ganska dyr. Ja, ja, det var det. Bara en massa Marios. Okej. Okay. Mm. De har tryckt upp ganska många Marios. Ja. De trodde väl att det skulle sälja lite. Fram med nästa borka. Här är vi. Kanske nya saker. Wii Sports packa. Mm-hmm. Åh, det är fyra konsoler. Limited edition. Och de är nog... Det verkar vara olika. Nej, nej det är fler. Det är bara fler av samma. Frågan är om de är någonting i dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Nu då? Är det konsolen också då? Nej. Det jag misstänkte det var... Ska vi kolla en till för säkerhets skull? Jag ska se. Ja. Alltså, de känns lite lättare. Här är ju några andra dock. Ja. En sten också. Ska vi... Den här känns också utan konsol för att det känns inte så tung. Om jag håller i den kan jag kanske tänka. Ska vi se. Okej, vad har vi här? Vi har ytterligare Mario Kart. Ja, och det känns som att någonting fattas. Ja, plomberingarna är... Ja, den finns kvar. Det är frågan om det finns spel i där, kanske. Ja, jag vet inte. Vi får undersöka det. Ska vi ta det senare? Vi tar det senare. Det har varit så många samma sak. Ja, precis. Oj då. En tung låda. Och det är inget intressant i den här, nej. Diverse konsoler och myeledningar. Oh, ja. Många. Och det är inte bara ett, det är två lager. Vi är nog den enda i världen som har flest nya konsoler. Och här är alltså ännu fler. Oj. Det är bara DCX-lar. Mm. Alltså... Bruna,
Ja. Det är nog den enda i världen som har så många konsoler nu. Här står det att det är 25 Mario DSi XL, vinröd och brun. Nice, mm. Det är 25 Mario. Och så har vi här, då har vi ungefär samma som tidigare. Ja. Rosa, den här. Vet, kartongerna kommer väl till vassen. Ja. Mm. Mm. Helt nya. Vad tror du en sån här kostar? Typ som den där. Jag kan en sån. 2-3 tusen. Även sådär? Ja, det är ju nya. Ja. Det är ju om... Det här kanske 2000, men om vi viker upp kartonger sen så gör vi som Bergsala gjorde. De bullar själva och jag laddar allting. Mm. För att när det är nya saker, det blir dyrt. Alltid. Borka, vi har inte tid med din dans nu. Det här är redan ett 2 timmars avsnitt. Det skulle väl ta 3 timmar, var det, va? Här är vi gammalt. Gamecubes! Man kan komma bongas. Mm. Är det någon bongas i? Det verkar som det. De är ganska tomma. Där står det, komplett fint skick, minus handkontroll. Så det verkar som det är kompletta saker vi ser här. Ja, här är det här. Det är dammigt. Står något på sidan? Nej, det står ingen på sidan. Här är det typ bara kartong. Ta något som har lite vikt. Där har vi Mario. Den har rasat alltid. Man får vara beredd när Borka är med. Ja. Oj, kolla. Ja, det här är nog retur. Och kolla här. Åh, härligt. EB Games. Yes. Som senare blev Games då. Och senare lade ner. De klarade inte av konkurrensen från spel och sånt. Nej, exakt. You heard it first från Martin Lindell. Det här var ny känslan i alla fall. Den är komplett. Så att det är riktigt nice. Och hur är det med de två under här då? De ser, det känns som eller det var klisterlappar. Komplett fint skick, okay. Minus handkontroll. Så det kan vi gå komplettera med de där handkontrollerna som så här stammigt är det på Bergsala. Efter vi gick se om vi kan lite Tetris ihop den här bara. Mm. Lite på ihop det här va. Ja, den låg ner. Den låg ner. Jo, det är bra. Så. Right. Sell. Yeah. Fram med nästa. Alltså, det känns som att det är mest bara konsoler i de här. Säger jag som att det är något dåligt. Wow. Det här minns inte jag. Det är inte mycket du minns. Nej, men jag har ju gått igenom det här. Ja. Okay, är det några, jag är ingen Amiibo-expert. Är det några som är... Ja, de finns ju inte just nu. Är det verkligen, från Bergsala att det inte är vårat? Ja. Ja, för det här, det har jag väntat på. Ja. Det ska finnas en hel... Super Mario Louis. Nice. Och en inplastade Wii U-spel. Men jag hade ingen aning om de här Amiibosen. Här är det mer spel. Också samma. New Super Mario Luigi U. Mm. Den här är riktigt... det är kraftade. Den dyra Mario-spelet. Mm. Ja, men det här är jätteintressant. Alltså, vi har ju väldigt olika typer av... Ash. Mm. Så de här har ju sålt så funnits, men... de gör ju batcher och det kan gå många år emellan. Mm. Och ibland så gör de aldrig dem igen. Så det här är ju sådana som inte finns just nu. Nej, det är inte han från Donkey Kong. King Cool. Oj. Det var kul att det inte är några som är i omlopp just nu. Ja, den har gått av, tror jag. Det här är mer Super Mario Maker. Ska vi se vad kan det här vara? Säger Becker också. Nej, jag har inte. Det är mest ja, det här är roligt. Vi kommer nog inte sälja dem så dyrt, de där Mario Maker, om vi inte vill bli av med dem. Men det här var ju jättehäftigt. Mm. Ja, vi är ju redan störst på Amiibo skulle jag tro. Och nu får vi lite udda gubbar som inte någon annan har. Halvtom. Det kan betyda tomma kartonger. Eller Amiibos. Oj. Just okay. Det, det var här, ja. Japanska spel. Och kolla. Det är klart, fast inget spel.
Den lurar. Men vi ser vad döljer sig här bakom. Jajamensan. Wow! Super-Nintendo-låda. Super-Famicom, eller Super-Nintendo-amerikanska. Hoppas de är tunga. Att det är något i dem. Det kommer från deras spelrum. Oh. Här var riktigt fina. Oj, det är mer. Wow, det är tre stycken! Ja. Ett helt nytt inplastad Tales of Phantasia. Och ett japansk. Ja. Mycket god. Ja, jag vet inte. Jag behöver bli lite... Ska vi se? Redan nu. Ja, titta, vi har mycket spel här. Så. Men vi börjar försöka få upp dessa loddorna. Ja. Nu. Ja. Nintendos. Ja. Mycket från Advance Wars, nice. Okej. Okay. Vi har mer. Vi kommer mer. Nya ja, alltså vi slänger undan fina titlar här bara för att komma åt Super Nintendo. Sidetrack. Ooh. Ja. Ja, det ser vi bara. Okej, ni vill se. Fire Emblem. Jättedyrt spel. Hållversionen ligger på runt ett par tusen för amerikanska ändringar. Det där var väl amerikanska? Ja, precis. Vi bara slänger så vi har dem här. Och de är fulla, känner jag. Vilken får äran. Ska vi ta den här? Den var tung. Och här är lite roligt, för att vi redan innan vi hittar så ser ni att här har de lagt på den europeiska logotypen, men det är fortfarande den amerikanska formen. Men de gjorde såna här för väst. Hur vet jag det? Jag har en sån här forskat nämligen lite efter. För jag tycker det är så konstigt att det var amerikanska Super Nintendo med sin europeiska logga. Ja. Men okej. Okay. Without further ado. Vi har personalrum och spel här. Ja, och det är fastnat på spel. Så här har vi alltså, och här när man tittar på dessa här, då kan man se att du kan stoppa ner både PAL och NTSC-spel. Men här är alltså deras Bergsalas. Ja, två exemplar till mig. Prehistoric Mania. Urban Strike. Oh, Superstar Wars Empire Strikes Back. Yoshi's Island. Street Fighter 2 SCN. SCN av Tetris och Mario. Det går rätt varmt hemma hos mig. Faktiskt, vi brukar spela det hemma fortfarande. Ja, det är lite dubbletter här. Page Master. World Monster Golf. WrestleMania Arcade. Måste ju ha något Super Metroid liksom. WrestleMania Arcade igen. Oh. Super Frozen Goose. Sportspel. Return of the Jedi. Tiny Toon, wow. Sport Vampire. Och Tetris och Mario igen. Ja. Det är intressant. Det här är någon dublett då som inte är... De ganska säljas, de som inte är numrerade. Ja, så kan det. Ja, så kan vi göra. Men allt numrerat och möbel, det är museum. Och då kommer vi till en amerikansk. Här ser man ju nämligen att... den amerikanska loggan. Här var det inte så mycket i, känner jag. En sekvens spel har vi ändå. Då har vi den amerikanska utformningen som ni ser. Vad står det där? Jens Olin! Wow. Signerad. Och vem är det? Det är det. Det Nintendo-klubbens första ordförande. Jaha. Mm. Han som var Nintendo Maxide. Han gillar tydligen John Madden. Ja, de här kuriosa John Madden-spelen är jättedyra på eBay i USA. Här har vi inte värda någonting. Zero. De här kan ha en annan numrering. För det här är en höga nummer. Till den här Bergsala. Oh, wow. Klubben. Vad är det för spel? Det verkar vara en special. Killer Instinct. Gold. Och där på Seven. Det måste ha gått varm. Ja. Häftigt. Det är museum.
Här var inget kul för att det tog mycket, känner jag. Ja. Men den ska det vara det. Museum. Television. Till. Ja. Som hamnade lite. Den hade vi någonstans. Ja. Någonstans här. Ja. Mm. Nästa. Jag tror det var någonstans. Tungt. Den ser nästan liksom fabriksen ut. Ja, det är det nog. Jag ska kolla. Kanske mycket fel grejer. Ja, det är då precis att blanda ihop med mina, våra egna saker. Oj. Ja, det är... Det är väldigt nya grejer, va? Ja. Nu har vi Puzzle and Dragon, Gung Ho, baserat på populärt mobilspel. Ja, är... Mario Kart 7 inplastade. Ja, Golden Sun här har vi inplastat. Oj! Wow. Och de här. My god. Ja. Rhythm Thief. Oh, wow. Steel Divern. Ja, det är mycket här. Halleluja alltså. Dock tyska, det är bugglingen. Mm. Men de här är dyra. Oj, och Ocarina of Time. Mm. Är det... Det här är också något för de, den var den som hade så guld. Oh, Rhythm Tengoku. Det är en bra sak. Wow. Det här känns som jackpot. Mm. Ja. där är det så här, varför jag älskar jobba här. Oh, Juon. Det är dyrt spel. Riktigt dyrt. Och den är new in plastic. Vi kanske ska ta den andra lådan och föra över i. Vi har, så kan vi gräva. Vi har två stycken sådana här lådor till som är identiska. Just det, vi glömde ju de här också. De ska ju säljas ju. Ja, det är alltså, det är så mycket kul saker. Så att jag vet inte om... Oh. Här kan vi ta en egen bortispella bara för det här. Ja, det är fina saker alltså. Och helt saker. Nya också. Ja, det är det som är så intressant. Det var bara Nintendo som var öppen. Ja, det här var riktigt coola saker. Alltså. Med fan, tada. Ja, vi har sett. Ja, det är jättemycket. Mycket god saker. Också om det är varupprovar sånt här som de sen aldrig sålde i Norden. Den här Ubisoft till exempel. Mm. Ja, det är jättemycket verkligen. Här är Saturn. Ja. Det har ju blivit en jättehit nu ju. Mm. Ja, de var öppnade. Rocken Tournament och... Massa Jans Dance 2 också. Cooking. Fantasy Live. Det var en till sån här Resident Evil. Ja. Face Training. Ja, det är så. Den behöver du borka. Ja. Träna ditt ansikte. Ja. Ja, det är mycket... God saker här. Fantasy Life. Level 5. Det är ju de som har gjort Nino Kuni. Yes. Det har vi sålt massvis av. Den där säljs liksom än idag. Yeah. Så det är lite Home märkligt att... Xenoblade, wow. Yeah. Det blir mycket jobb för mig, känner jag. Det här är riktigt dyrt spel, Game & Wario. Den här är nice. Se hur alla är nya. Så att... Vad är det för något under här då? Det är mer spel. Bort det, här. Det är mer spel. jo, den förstod jag borta. Vi har två lådor till med bara sådär. Här har vi typ inplastat Kirby Epic Yarn. Mm. Det är nice.
Wind Waker HD. Mycket Rising Star ser man också. Ja. Så ser vi om vi ser något. Tetris, Pelicans Resort, Tetris klassikern. Kidakros Uprising, är det förfrågat? Oh, den är jättedyr, fast den kommer ju bara i en box. Såldes ju inte lösa sig. Och så längst ner var det Monster Hunter också. Mm. Och många... Mycket Nintendo Land och... Super Mario. Ja. Verkar det bara vara ja. Nintendo Land? Ja. Och mer Kirby och Zelda HD. Ja. Nintendo Land bara i botten. Ja, det verkar vara som en Nintendo Land längst ner. Mm. Ja, men det är Cell. Ja. Bra Cell. Här var en udda här. Är det en vanlig Smurfs 2? Mm. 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 Ubisoft. Mm. Ja. Ja, det är mycket... Vilka god saker. Det är en liten hög med nya inplastade spel jag letar efter. Okej. Ja, men det är... Jag hoppas att det kommer nu. Det är så. Alltså, nej. Kom igen, är borta. Använd ryggen. 40-50 kilo, nya spel. Här. Här är fina saker. Mm-hmm. Massa spel och sånt. Mm. Men inte inplastade. Jo då. Nej. Det tror jag. Nej. Någonstans. Nej. Det är bara använda. Eller mm. Jag gräv lite. Finns inget. Här. Många. Men vilka titlar alltså. Wow, Super Paper ja. Mario. Yes, många sådana. Det hade lika gärna kunnat varit Princess and the Frog. Men det är det nog här också. Vi ska se. Inga inplastade spel, men det var bra spel. Warland Shake Dimension. Kirby's Adventure. Yes, Kirby. Mer Kirby's. Det är under den sen. Mario Kart och mer Metroid. Ja. Okay. Då tror jag sista lådan är en massa inplastade spel. Ooh! Jag vet inte om den är kanske är så udda, men No More Heroes 2. Nej, inte så. Okej. Okay. Men det är ju inte inplastade spel, men de är, ser nya ut. Absolut. Kan det ha varit returer som har kommit tillbaka, eller vad kan det vara? Det är en bra fråga. Om det är... Vi har ju aldrig haft returet, så det är... Jag har ingen aning om hur det funkar för de andra. Nej, jag vet. Det kanske, de skulle till fabriken, de plastas in kanske, men de hamnade på min vägar, vem vet. Disaster Day of Crisis, annars den mest weekly, Battalion Wars 2, den har vi inte ser här. Ja, det är mycket bra titlar, så vilka titlar. Mm. Skylanders, det är vilka titlar. Det är ett inplastat spel där också, ser jag. Okej. Okay. Yeah! Och det är inte vilka titlar här har vi. Golden Compass, såklart. Den är ju många som har frågat efter inplastat. Men den är ju lite aktuell nu med Netflix-serien, vad heter den? HBO-serien, eller? Jag tänker på, eller kanske HBO är det kanske. Ja, alla Ribbon som man är. Dark Materials. Ja, just det. Jo, sista säsongen går ju nu på HBO. Ja, då hoppas vi på sista lådan då. Ja. Eller så har du drömt bara. Ja. Men det är bra saker, alltså. Det är mycket pengar i de här. Pikmin 2. Mm. Där är vi. Skyward Sword. Ah, ja, bara ett par stycken det... Skyward Sword. Ja, ett par. Den här har vi inte sett idag, tror jag. Punch Out. Nej, det är nice. Sen tror jag det var en Samba d'Amigo också. Mm. Riktigt coolt. Mm. Jag har ska vi försöka få ner allt på något bra sätt. Jag kan inte kolla här, har vi? GameStop. Ja. GameStop-retur, alltså. Mm.
Det ser ut som var från Finland med tanke på att det är euro, väl? Myntig. Ja, det kändes lite billigt annars. Kan det här vara så att det här skickar de tillbaka när GameStop stängde kanske? Låter det som en trolig? Ja, det kan vara att säga faktiskt. Men jag vet inte, för GameStop stängde 2020. Och Wii är ju mycket äldre. Så de hade inga Wii på den tiden. Skönt att ha dig här, Martin, för alltså, Borka, han, det är inte en av hans starka sidor att plocka ihop. Han är mer en öppna kille. Ja, sista kan det också. Ha den är tyngsta hittills. Jag tror vi bara sätter den rakt ner. Peter, du drömt om den inplasta spelet. För där är det inga spel här i. Jag saknar några mikros och jag saknar några Zelda som är inplastade. Om jag ska avslöja förväg. Sorry, de finns inte här, så du vet. Så jag kan komma här. Ja, jag blir lurad. Oh, nice. Waybird. Lite använda, men Waybird likväl. Ja. Ska vi kolla så att det inte är några batterier lika? Nej. Står fukt. Ja. Det var säkert fukt. Ja, här var ju batterier. Ja. Mätan indikerar. Det är GBA. Den är nog till och med släckt fast. Ja, precis. Ja. Den är en GBA också. Där är Game Boysarna. White Edition. White har blivit väldigt dyr. Ja, den verkar vara lite använd. Men, ja. Men fint skick ändå. Och en... Nej, dummy. Ja, vi kommer där liksom... Ja, men där är de. Titta. Ja, klassiska. Wow! Rosa Edition, helt ny. Här är det GBA. Ja, den är väldigt välspelad. Det här kan vara sån här som har varit på demo. Eller? Den här var lite finare. Mm. Den var inga repor. Men... Där ser jag mikropåsarna. Nice, en hel hög med mikros. Jag gillar mikros skärmar, de är jättefina. Den här ser jag ju... Och vad fint med de här små... Som Nintendo-märkta. Ja, det var lite schysst att man... Ja, här är det mycket... Ska se här vilka var allihopa. Åh, titta! Är ni. Wow. Nice. Den verkar varit lite spelad, men fortfarande väldigt fin. Här är en Mario Edition GBA. Den är också spelad på. Sen är bra skick faktiskt. Den funkar dåligt med batterier dock. Man skulle ju ladda allt, sa de. Innan man skickar grön mikro. Ja. Men mikromaskiner har blivit väldigt dyra nu. De ligger på 1000 kronor minst. Och kompletta upp på 2000. Och en till grön. Det har fått lite mer. Vi har 3D så. Det ser också väldigt, väldigt spelad ut. En Waybird i kartong. Boa står det här också. Hur kom den hit? Finns Boa kvar? Yep. Ja, den finns kvar. Han är aktuell och säljer. Men hur kom den? Ja. Är det Hudiksvall? Jag vet inte. Vi stötte in den på mässor bara. Ja. Han har väl lång. Det var lite ovanlig färg. Aldrig sett väldigt ovanlig färg. Ja, den har jag aldrig sett faktiskt. Ja, ingen batteri heller. 101 är det. Det är därför. Mm. Det är de som har lite bättre skärmar. Eller mycket bättre. Precis, men batterier uttaget. Mm. Oh, det är saker här i också. Mm.
Ja, ännu fler. Ja, men kolla! What? Pocket. What? Nej, color. Nice. Det får vi nog rädda här. Ja. Den är... Ja, ta det hand om dem. Rädda den. Ja. Så går vi vidare här. Fler. Det här känns ju som demomaskiner i och med att de är så spelade. Men titta här. Någon som har satt på en... Det är för Kidaikos. Det var inte ny den här. Men nej, verkligen. Ja, den har gått upp. Men titta, där kommer en till. Yay, pocket. Wow. Ser också spelad ut, men ja. Fortfarande bra skick. Inga batterier in. Och så var det lite fler såna här då. Ihoptejpad. Ja. Där var påsen till den där. Då ska vi se. Vilken ska vi ta först av de här? Ja, ja, så tar du bort de här. Man, GameCube-kabel också, va? Wow! Spännande. Vi har mer Super Nintendo. Ska vi ta Nintendo 64? Vi kör på det. Och det här är ju också från deras spelrum då. Ja. Här verkar det som någonting har suttit ovanpå. Det var alldeles svårt. Då är det massor av sportspel. N64-spel. Lamborghini, Fighters Destiny, All-Star Tennis. Duke Nukem. Daikatana, yes. John Romero. Ja. Kallad för ett av de sämsta spelen som Dragon. Inget annat minne av. FFP, Fighting Force, FFP. Titta här, en liten klassiker längst in. Gex. Den höll 99, ser vi med Erik Lindros där. Så har vi NBA Jam 2000. Det måste ha haft roligt på Nintendo där och sitta och spela. Titta här, här är något intressant. Overnight Higher, Please Return. Jet Force Gemini. Och på baksidan stod det också. Superstar Soccer. GT 64. Klubben. Och Pilotman som spelar. Right. Det är definitivt en kassett och karta som har ramlat ut. Spännande. Så man kommer ihåg. Klubben står det också. Revolt. Och så står det på baksidan. Klubben. Okej. Okay. Så den här har liksom har antagligen då Pep och Lenja och Mia och de spelat på en gång i tiden. Mm. Det var ganska tom. Ja. Och här var... Oj. Här har vi spel. Superman. Oh, jag ser Magic Sword. Oj, här är det bra. Ja. Det blir när man flyttar runt saker. De här ska inte stå på högkant. Nej, så, går det att öppna? Ja, det går att öppna. Oh, jag ser direkt. Jag gissar att det här är Killer Instinct. En svart kassett nu. Ja. En svart kassett blir... Demolition Man. Demolition Man. Jävlar, de gillar Demolition Man. Det är tyska, nej GPS, var det lite tyska som Katten. Ja. 277, vad är de andra spelen liksom? Ja. Det betyder bättre som kan då det spel. Känns som vissa, det känns som vissa bra spel har antagligen någon kan ha tagit hem. Ja.
Five. Den är ju så här, och det här tror jag är... Ja, det kan bli. Sen Magic Sword där. Ooh, nice aliens. Ja. Ska vi se då, vad är det här sen? Ja. Boogerman! Ja. Ett av de sämre spelen genom tiderna. Micro Machine. Oh. Och en till. En till Jimmy Connor. Ja, det är inte direkt så vi hittar Tagnigma eller Zelda. Nej. Här, utan... Nej. Bugs Bunny. Ja, en Sunsoft-klassiker. Ja. NBA Jam. Jag tycker han faktiskt var väldigt rolig. Jag tror att han är basketfan. Adam's Family. Yeah. Earthworm Jim. Tvåan. Nice. Dino Dini Soccer. Foreman for real. Foreman kan man bundla med en sån Foreman-grill. Och just det. Ja. Ja, det var ju sista kartongen. Det var sista. Ska vi lägga ner den här? Ja, lägger ner så får vi kolla vilket som funkar. Men vilken otrolig... Helt okej. Okay. Ingen Tenigma, ingen Zelda. Men, och ingen Zelda Goldpack i nya. Nej, men med tanke på liksom hur många år tillbaka vi ändå pratar så är det ändå rätt häftigt att... Ja. Att det här det man sparat det här så länge. Mm. Mm. Vad händer med resten? Typ 8 bitar och... det kanske man inte vill veta. Nej. Jag slänger lite bara... Ja. Kanske hittar det någon gång. Det också. Ja. Men helt klart, en hel del historiska föremål, lite mystiska som de röda knapparna måste utforskas närmare. Jag minns ju från prototyper att de var knapparna var röda. Men det var inte så hög numrering på själva kontrollen, vilket är märkligt ju. Nintendo-klubben, jag har alltså spelat de här spelen. Och mycket ofik då. Ja. Kul. Mm. Ja, verkligen. Mm. Så att, synd bara att det är lite kallt där inne. Bör bli förkyld, tror jag. Ja, två och en halv timmes avsnitt då. Ja, det var längsta bakhetsspärren någonsin. Och då får vi tacka Martin att han kom hit. Ja, får tacka Bergsala att de... Ja, att de ville sälja det här för några miljoner. Så att, ja, men tack så mycket Martin att du kom. Och så ska vi säga... Var det något mer vi hade att tillägga? Nej, kom den 25 mars då jubileumet för butiken är. Jag vet inte om Martin Lindell kommer vara där då. 25 mars. Han kommer definitivt att försöka komma hit. Men jag kommer att åka direkt från USA och GDC-mässan. Ja, okej. Okay. Men gamingen kommer här. Och så. Men då säger vi bara en sista sak då. Vad skulle du säga? Just det. Keep it real. Boom! Yeah.